Ja, vad ska jag säga? Vi får väl hälsa församlingen välkommen idag. Och... ja. Det är ju så att ni har väl hört mig mässa några minuter förut. Och ja, en del skakar på huvudet. för ja, Tyvärr är det ju så. Alltså. Men eh, det börjar ju resultat som ni faktiskt kan konstatera. Det blir som vi har sagt alltihop. Det blir exakt som vi har sagt och inte på något annat sätt. Och nu är det inte lika roligt på andra sidan längre. Nej. Nu är det krokodiltårar helt enkelt i stor omfattning. Och eh, som vi har sagt nu på senaste mysen att eh, nu är vi Vid rubicon, alltså den här floden. Och eh, nu är det här samhällsskicket i Sverige. På sina sista andetag helt enkelt. Och, och vi ska börja där vi ska sluta och komma tillbaka. Som vanligt så syr vi ihop det här. Och vi har en bild här. Och då har vi de här figurerna. De är väl inga sådana här stora beundrare av valresultatet i USA. Han lär ska ha gratulerat Biden. Det är inte så att han inte känner till vad Panda Electronics är för någonting. Det vet han mycket, mycket väl faktiskt. Och eh, de övriga här, de har inte gratulerat. Han kanske minst då. Men eh, för all del så sa han idag att han skulle acceptera det rättsliga utslaget som blir på de här processerna. Vad det nu blir. Så. Och eh, vi kan väl säga så här att Sidney Powell igår, samtidigt som svenska medier, SVT, går ut och proklamerar att eh, Joe Biden har vunnit valet. Då går Sidney Powell, som enligt egen utsago är tillträdande FBI-chef, då går hon ut och säger att eh, mer skit än i det här valet som har varit nu har inte varit i något val i hela världshistorien någonstans. Det har gått så långt så amerikanska militära förband har varit och tagit tyska valutrustningar, datorer, i beslag. Och det här dominionsystemet har alltså enligt Sidney Powell då styrt valutfallet i en massa, massa länder runt jorden. Det här valsystemet det skapades i svensk kolonin Venezuela. <går> Och Venezuela har full representation av det gamla vanliga gänget. Där har det inte hänt någonting. Plus lite annat naturligtvis när det gäller oljan. Nu råkar det ju vara så att Venezuela är världens oljerikaste nation, men ändå är totalt utfattiga. Mm. Det är någon annan som lägger rabarber på de här grejerna, de här tillgångarna helt enkelt. Och vem det där andra kan vara? Vi kan ju säga så här att någon kontrollerar telekominfrastrukturen, alltså landets centrala näringssystem. Någon kontrollerar kraftförsörjningen. Någon kontrollerar gruv och mineraltillgångarna och någon kontrollerar oljan. Det blir inte så mycket kvar sen man, att bråka om. Det är en och samma part som alltid. Och eh, nu ska Sidney Powell släppa loss kraken, kraken alltså. Det är mytologiska odjur. Som kommer att konsumera allt. Det kan man tolka på ett annat sätt också. Iliaden och Odysséen. Om man slår upp kraken på Wikipedia, då kommer man kunna konstatera att den som översatte Iliaden och Odysséen till svenska. Take a guess vad han hette i efterna. <laughs> Så är det. Men det kan vara en slump att hon valde det. Det behöver inte hänga ihop, helt enkelt. Hon är inte så slipad, så smart, helt enkelt. Men hon ska bli FBI-chef. Det kan vara så. Det kan också vara på ett annat sätt, som Donald Trump säger. Man tänker ac ac acceptera det rättsliga utfallet av de här processerna. Så kan det vara. Där, i det läget, då väljer Sveriges Television eller Sveriges Radio att kasta in diskbänken också. Panta in resten alltså. Mm. Det är Rubiconpunkten alltså. Nu kör de 100 procent åt andra hållet. Fullt blås bara. Och det är 26 av 27 EU-länder som finns med på det här. Ja, vad ska säga, ett, MoU heter det, memorandum of understanding på engelska. Då, en, så säga, en avsiktsförklaring om att skapa någonting som heter A Clean Network. Det vill säga att det ska inte vara de här avlyssningsfasonerna på nätet. Det finns ett EU-land som inte har skrivit på det. Vi ställer oss nervöst frågan i den här lokalen. Vilka kan det möjligen vara? Vilka skulle det här kunna tänkas handla om? Och det, skulle man kunna, det skulle man kunna tro, för de är inte med i EU. Ja, precis. Så de faller liksom utanför den diskussionen. Och kraken är ju alltså ett mytologiskt väsen i Island, Norge och Sverige. Så. Passande nog då i grund och botten om man tittar på Wikipedia. Och eh, vi får nog nästan sluta oss till att även om den svenska regeringen skulle ha gått med på att ha ett rent internet. Så har väl de då så att säga släppt stödet för Investor och erkänt det. Och är de inte med på den här listan, ja då är de ju inte med på den där listan. Så det spelar liksom ingen roll, och inte ens om det inte är Sverige som ensam nation kvar. För faktum kvarstår att när Post, och telestyrelsen, när Post och telestyrelsen fattar det här beslutet så kommer det naturligtvis att få till följd, eller fick till följd, att tre då... Ja, Telefon 3. Ja, de överklagar beslutet i det här. Samtidigt så ser vi här hemma hur det börjar bli massa driftstörningar i så att säga, nätet när det gäller Telias verksamhet. Telia har ju alltid fått kläskott. i olika sammanhang. Nu får de sista gång när man kommer försöka förstatliga eller så att säga privatisera delnätet totalt här. Det är ju bara, så säga, själva planen. Men å andra sidan kan vi säga så här att från andra sidan vet man ju det här och de har inte råd att ha kärnan kvar och den här serververksamheten. Här. För nu lagras ju enorma mängder data från internet i Sverige. Och ska man ha ett rent internet, då kan man inte ha den här informationslagringscentralen här. Det kommer inte fungera. Det duger alltså inte att CIA förklar, eller, om vi säger så här, CIAs och Pentagons information lagras utomlands. Jag menar, om nu de säger, står och säger så här att ja, Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse. Det säger Mike Pompeo, det säger eh, Robert O'Brien, det säger Donald Trump. Och vi får lita, vi får ta dem på orden i så och De har också förstått att telekominfrastrukturen är viktig i de här sammanhangen. Det går alltså inte att ha några privata utländska ägare som har så att säga hållhakar hela tiden och kan hålla på med hävstänger och utpressning mot den amerikanska staten. Det går inte. Och då kan man inte ha en president till exempel som Joe Biden, som uppenbarligen sitter ihop med den kinesiska staten genom sin son Hunter Biden. Och Därför har man varit tvungen att spela upp det här sättet, eller den här metoden, hur det här har gått. Alltså det är opinionsbildningsspel allting. Man måste ta det i sådana delar att en bredare massa förstår varför man gör som man gör. Och nu kommer det ju fram. Nu kan man, bara, nu kan man ju säga så här, nu finns det här memorandum of understanding. Det finns en exekutivorder från Donald Trump. och den skriver då att man får inte ha samarbete med de här, de här företagen. Och så har man räknat upp ett antal företag och bland de företagen så finns då Panda Electronics. electronics och hälft, eller storägare i Panda Electronics är alltså Ericsson. Och då kan inte de ha hand om amerikansk telekominfrastruktur. Det blir ju liksom hål i huvudet i logiken där. Och så har man alltså valt att göra det här för att spela upp det här så att folk förstår vad det här är som händer. Nu ser de att det finns en kontrovers i det här. Vi kan ju inte ha Ericsson som ett nationellt säkerhetsintresse och, för, och så förkastar vi Huawei. Och så är de hälften ägare eller motsvarande i det här bolaget i Kina. Det går inte. Så det som man säger i det här egentligen indirekt är ju att när, om, om det nu är så att den där figuren har gratulerat. Ja, det är ju samma sak som att säga att nu åker Ericsson ur USA. Det var det var Och vad som händer då egentligen, det är ju att USA kommer ju naturligtvis kräva av alla sina NATO-allierade att ja, för vårt försvarssamarbetes skull och för att inte spräcka alliansen, då gäller samma sak för er. Kort sagt. Och inte för att vara tjatig alltså, men jag tror ni har hört mig säga någon enstaka gång att det ser sådär ut för Natos framtidsutsikter. Det är inte glasklart att det blir succé. Julfesten i år, den kommer att bli, liksom, den bli den blir lite sådär halvrisig stämningsmässigt. Det kan man ju säga så här. Det kommer att gå åt några snapsar innan de första skratten kommer. Det är helt säkert. Ja. Ja. I alla fall, och det, det här är ju liksom helt givet då att när man säger så här, EU då. Ja, det är ju naturligtvis så att om du är så starkt influerat av Sverige och EU är vad USA upplever ett problem ur ett handelsperspektiv. Så kommer ju naturligtvis samma bud gå den vägen. Det är bara så. Och Det kommer att leda fram i sin tur till att det här bolaget kommer inte kunna finnas kvar i sin nuvarande form framgent. Och eftersom det är så att ett lands centrala nervsystem är dess telekominfrastruktur, det har till och med Världsbanken fastställt, ja, då är det väl kanske en rimlig grej då att tro att varje land kanske borde kontrollera sitt eget telenät och inte har det ute på entreprenad hos någon fiffig typ som håller på med massavlyssning och metadata-insamling hela tiden. Och dessutom sitter på alla servrarna på jorden i princip. Då. Eller I alla fall kan vi säga så här att om Amazon lagrar någonstans, och så kan man väl säga så här om samarbetspartnern för Amazon Web Webservice, AVS, där, om den främsta samarbetspartner för dem enligt Amazon på Amazons hemsida är Ericsson. Så kan man väl säga så här att inte nog varumärket Amazon efter en strid 1958 med Kreidler då och när då ja, efter det fick Kreidler lägga ner sin mopedtillverkning för modellen Amazon helt enkelt. Och sen har varumärket kontrollerats av någon annan helt enkelt. Men möjligen har de väl sålt det. Men det som sagt, det visar man ju inte upp. Och det är ju en fråga som kanske kanske borde lyftas av den svenska befolkningen. Vad är det här för någonting egentligen med Amazon? Är inte det lite konstigt? Det är lite märkligt kan man tycka. Och <hör> vidare då i så att säga, den delen med Amazon så vet ju alla att det är energiproblem med de här servrarna eller serverhallarna. De drar, lär ska dra en NO och herrans massa energi. Hur det är med den saken i verkligheten, det vet vi faktiskt inte någonting om överhuvudtaget. Men vi får i alla fall höra att de skapar brist. Det vet vi ju. Mm. Och då kan man ju säga att då räcker ju det som motiv till att så där kan inte vi ha det. För om CIA och Pentagon lagrar sitt informationsmaterial i Amazons moln så kan man ju säga så här att om Eriksson är med och samarbetar med Amazon så ligger det lite grann i farans riktning var så att säga styrspaken sitter någonstans egentligen. Det är ju nästan svårt att missa helt enkelt. Och hur har det då kunnat bli på det här viset? Är det här någonting som kom i år? Eller var det förra året eller när var det här? När började det här skiten? Som sagt, alla ser vad det där är för någonting. Det är som en bläckfisk, ungefär som en krak. Kraken avbildas ju som en jättestor bläckfisk. Ett sjömonster då då, i mytologin här uppe som av en jävla lustig händelse. Kul att det blev så på bilden va? <laughs> ja, och ja, de här ljusen från verkligheten när man särskådar det här, ja då blir det väl så där då, då kanske. Är det ju så då. Ja, vi får väl titta på begreppen här då. då. Ja, den eh, operativa strategiska planeringen och etablerandet av det globala globala underrättelsetjänstkollektivet. När börjar det här? Vilka människor? Är inblandade, vilka intressen. Och då kan man säga att då är det smått häpnadsväckande ur det perspektivet. Att det här har gått klart, hela den här långa resan. Och det är någonting som kommer få historieskrivningen att se lite annorlunda ut i förhållande till vad folk i uppfattar har det som. Det är helt säkert. Helt säkert. Och Då kommer vi gå igenom nu ett antal personer och deras kopplingar in i det här. Varför har det här blivit och vilka intressen har verkat ledande och så vidare. Och Då kommer vi, hur vi än gör sen, att komma tillbaka till det här jag började med. Det kunde aldrig ha blivit något annat. Det var bara så här det måste bli. Helt enkelt. Och som sagt, det här är en global företeelse. Och eh, jag tror inte någon har missat hur paradoxalt det känns att förklara för folk att men, det verkar i alla fall som att Biden har fuskat. Och de, de nej, det har han inte gjort. Har, han har inte det. Jo, men det är sant. Det är ju, de har ju varit med i amerikanska inbördeskriget. De har röstat. Det är inte det är lite konstigt? Det är en hund som har röstat också. Ja. Men är det verkligen riktigt rimligt? Okej, de har en ledarhund. Ja. Pass. Så, ja. ja. Och eh, vad går det här ut på då? Jo, det går ju ut på det här gamla vanliga liksom. Ja, kontrollen över strategiska naturresursflöden. Det är ju liksom det som är. Och naturresurserna måste kontrolleras. Världens största tillgång på naturresurser, det är det största landet i ytan med viss logik. Nästan oemotståndlig logik skulle man kunna säga i det här. Och ja, 1905 gör man första försöket helt enkelt. Då finns det en tsar, Nikolaj II i Sovjetunionen. Det görs ett försök, ett revolutionsförsök första gången där. Och där har man alltså, det är Ryssland som är i siktet för den djupa staten vid det här tillfället. Och för att så att säga få lite mera kraftig rörande eller vad vi ska kalla det för, det här revolutionsförsöket, så startar man det rysk-japanska kriget. Det här rysk-japanska kriget det finansieras av en herr Schiff och den som sköter så att säga, finansieringen från Japans sida heter Takahashi. Takahashi, han blir, det här, och sen går det här vidare, för det här misslyckas ju då, så det här går vidare. Men Takahashi, han är med ända fram till 1932. Han är här ihärdig jävel det där alltså. Ja. och här försöker man då sitt första försök och när, med amerikansk finansiering Ställer till en revolution i Ryssland. Och då ställer man till det rysk-japanska kriget samtidigt i det här. Och finansieringen från Japans sida, den sköts av den här Takahashi och kejsar i Japan då, det är Hirohito. Och Det är Hirohito den äldre vid det tillfället. Och det kommer till Son Hirohito, och sen sonen då Shoa, kejsaren. Han, det var han som fördröjde slutet på andra världskriget så att det kunde gå igång det här med atombomber så att man sen då kunde få själva momentumet för att skapa det kalla kriget. Det, det här är alltså inte så jävla många människor. Det är hela jävla världshistorien får man in på det här alltså. I princip. Ja, give or take, i alla fall den styrande delen. Det härifrån allting har rattats helt enkelt. Och eh, ni kommer bli, ja, om inte förfärade så i alla fall tycka att det är lite konstigt att många av de här gubbarna som ändå har så att säga, ganska så intima kopplingar till Sverige och eh, dessutom till en och samma jävla finansfamilj som figurerar fortfarande i de här sammanhangen. Det är liksom inte svårare än så. Det har liksom legat i pipen. Hela vägen. Vi tar och byter den här nu då. Så Nikolaj här och så ser vi vad som händer sen då. Har vi då Ar Arvid Lindman. Han var högerledare och runt den här tiden för den japanska revolutionen. Då ska vi kan vi konstatera när vi går igenom det här att då sitter en hel skock med människor. I den svenska riksdagen. Och det är inte exakt vilken liten grupp som helst. Det kan vi vara överens om när vi har sett namnen. Det kommer att visa sig ha en avgörande betydelse för det som komma skall. Men det kan ha varit en slump och det behöver inte inneburit att de har planerat det här. Naturligtvis inte. För tur är inte när omständigheter kommer till förberedelse. Eller så är det faktiskt just det som gäller. Tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Det vi uppfattar att det var deras tur, det är inte någon tur. Det är förberett och det är planerat. För annars får man säga så här, då har de haft en fruktansvärd tur längs hela resans gång. En helt otrolig tur helt enkelt. Och det är klart, om man har tillgång till informationsflödena, kan kontrollera all annan kommunikation. Då kan man säga så här, turhetsfaktorn, <laughs> den ser blir något annat. Själva oddset på det här, att det ska bara inträffa då om man dessutom har kontroll på telefonerna. Ja, ändå alltså. Lite god vilja får man alltså. Då, då får man nog tänka sig att nej, det har inte bara varit så. Och Arvid Lindman, han blev sedermera högerledare och han satt för Liberala samlingspartiet. Där satt en hel, andra, en hel del andra gökar också och eh, han var sjöofficer. Amiralen Lindman, han var, han var naturligtvis ordförande i Svenska Telefonaktiebolaget som var ett annat telefonbolag som inte hängde ihop med Ericsson just då. Passande nog naturligtvis. Men det var samma lilla gängen då Men helt säkert var i alla fall att Telefonaktiebolaget skulle fan aldrig hålla på med avlyssning. <laughs> inte chans liksom. Nej, nej, men okej okay då. Vi säger så så länge. Han var överadjutant i Oskar IIs stab också. Och man kan säga att kungafamiljen har aldrig varit någonting som helst annat än en ren kulissföreteelse. Den här kunga, det här kungahuset vi har när kungshistorien är. Det har aldrig varit någonting annat. Någonsin ens. Inte närheten efter man införde högsta domstolen kan man säga. Men det är egentligen då, och det var ja, 1792, så kan man säga så här att när man införde den, tog bort det slutliga kungamakten, gjorde man 1809 då. Och sedan dess har det varit soprent med, med politiskt inflytande för kungen. Det har varit en ren folkbildningskampanj helt enkelt. De ska tro att det är kungen har någonting att säga i det här. Det har han inte haft alltså. Nu kommer Lindman och så kommer Karl Warburg. Det var så här att den här Karl Warburg, det namnet börjar låta lite bekant. Warburg, Warburg UPS-banken alltså. Warburg banken under andra världskriget och så vidare. Det är samma familj. Karl Warburg var svensk eller bodde i Sverige och eh, han satt i riksdagen tillsammans med Lindman ja, och Wallenberg. Mm. Samtidigt. I samma parti. Men de kände inte varandra. Ja, eller hur? Liksom, och så här kommer det att trava på. Om och, och, och man sen tror att det här bara hände ändå, av sig själv, utan att de hade pratat med varandra om det här. Då är det så. Då kan vi inte hjälpa den människan just vid det tillfället. Ja. Det man säga så här. Det, om man, man, det blir lite tydligare om man gör så här, eller hur? Det är så svårt att säga när de kände inte varandra. Nej, det gjorde de inte, nej. nej. Men eh, han var dessutom opinionsbildare och eh, ja, det är egentligen Göteborgs sjöhandelstidning det här handlar om, det som sedermera Torgny Segerstedt tog över. Men han blev ju en så att ögat på det här och fick då Per Albin Hansson de här på sig. Så här, men det är senare det här. Och eh, i alla fall Warburg, han eh, grundade Nobels bibliotek, Nobelbiblioteket som vi har i det här landet. Och eh, Nobelstiftelsernas kopplingar till familjen Wallenberg är helt okända naturligtvis. Och som sagt, det sträcker sig dit bak. Det här var i säck innan det kom i påse hur säkert som helst. Eller också i det rena tillfälligheter. Man får tro vad man vill. Var och en ska bilda sig sin egen uppfattning i de här frågorna. Vi belyser här bara hur det har varit. De här omständigheterna gäller. Och sen får vem som helst tro vad den vill. Och försöka hitta en annan förklaring till varför det är som det är nu. nu har vi Gustav Wallenberg. Det var Sveriges första diplomat i bortre Asien. där Det här var vid samma tid. Och man ville inte gärna ha sviterna med sig efter de ostindiska kompanierna, för det var i princip ren narkotikahandel och slavhandel och såna här grejer. Sverige hade ju som bekant en liten handelsstation på saint -Bartholome. Sedan Axel Oxenstierna och de bestämde att vi skulle hålla på med slavhandel och där hade vi då, vad ska man säga, vi hade en slavbörs där. Alla andra körde dit, slav, som fångar slavarna, och körde dit dem och sen hade vi liksom en liten handelsstation där dit folk kunde åka och köpa slavar. Då, så här. Det här var så här fiffig grej som Axel Oxenstierna och Louis De Geer, industrialismens fader i Sverige, kom på på 1600-talet redan. De sitter naturligtvis alla gubbarna för. Även Wallenberg då sitter för Liberala samlingspartiet. Men som sagt, de kände ju inte varann så det spelar väl kanske ingen roll. Ja, och Gustav Wallenberg han kom på den briljanta idén att vi ska bilda ett nytt sån här parti. De bildade, eller, Rederi då, eller kompani. De bildade något som hette Ostasiat. Ja, och lustigt nog så skrev Sverige alldeles efter Ostasiat hade bildats. Då skrev Sverige ett nytt avtal med Kina 1907. Och det gjorde att det här Ostasiat-kompaniet fick oerhörda handelsframgångar. Det var i princip en kopia, en blå kopia av tidigare, de tidigare opiumavtalen från 1846-1848 med Kina, knarkavtalen. Men nu stod det inte så mycket om opiumkistor i de här då då, längre. Men vi kan väl säga så här. Det ligger i farans riktning att det ändå fortgick en viss verksamhet som kanske inte var helt seriös. Ja, oavsett så var det ju en maktfaktor i det här. Och då ska man lägga till då i det här för att komma tillbaka till Xi Jinping till exempel idag. Därför att det finns ju alltså mothandelspart i Kina för de här kompanierna. Den här mothandelsparten är det som sedermera kom att utvecklas till triaderna eller den vita draken i Kina. Eller den djupa staten i Kina då. Och det var ju inga fattiglappar det här alltså. Det är ju liksom mega-oligarker och ingenting annat. Det är världens rika människor alltså. Sådär med ett jävla inflytande och de har glasklart för sig att hålla näbben stängd. Vara kall, artig och korten nära kroppen. Esse non videre verka utan att synas. Det vet de helt enkelt. Som sagt, han vart den första asiatiska diplomaten där och han skrev det här avtalet med den kinesiska staten, men det skrev han sju faktiskt. Och sen, ja just, han var då ordförande för järnvägs AB Stockholm, Saltsjön också då. Man hade förstått då den här transporten av strategiska naturresurser, det är ju en sån grej man måste kontrollera. Det är så det funkar hela tiden. Nu kan man se idag då, om man ska koppla fram det, så man börjar ju med telefoner och sånt där längst ner och börjar mickla med dem och ta kontroller och sen så kryper det inåt. Till slut sitter de på all kärnteknologi överallt och då kan de här hålla på här ute bäst de vill och fronta för det är liksom jättebra. Då syns man inga alls och sen får de betala licensavgifter för precis allting. Alltifrån Allt programvaror till jag vet inte vad. Det är ju liksom så de har lagt upp det här. Som sagt, det drar ihop sig här nu. Och då kommer Sven Palme in i bilden. Känt efternamn. Det här kända efternamnet eh, har haft en inte obetydlig koppling till etableringen av de kommunistiska rörelserna på det här jordklotet. Och eh, inte minst då den här Radjiv Palmedutt som etablerade kommunistiska verksamheten i Indien till exempel. Och, men det kommer lite tidigare och det kommer också i samband med den här Sven Palme som sedermera skapade då det som var Tule Försäkringsaktiebolag. Och det finns ytterligare historier bakom det och det kommer vi lätt förstå vilken roll det spelade, till exempel under ariseringsprocesserna innan andra världskriget. Så det sitter ihop så det räcker och blir över. Och eh, som sagt, vi kör igen. Ja. Men de kände inte varandra Inte en chans alltså. Det var, det var så bara. Och som sagt, grundare till Thule Försäkringar. Det var ju som det var. Vad blev det för något bra med det här egentligen till slut? Jo, det vart en samordningsorganisation över alla, för alla försäkringsbolag i Europa. Och jaha, vad fanns bara det för roll? Liksom. Ja, men då kan man ju säga så här, det handlar ju om dyrbara saker som folk väljer att försäkra. Eller? Ja. Och en sådan samorganisation, då, den har ju en rätt stor insyn i så att säga, många försäkringsbolag när det gäller det här. Man skulle nästan kunna se det som ett register. Man vet helt enkelt var de dyrbara sakerna finns någonstans. Om man hade tänkt att tillskansa sig dem. Praktiskt. Så kan man säga. Mycket praktiskt att ha till och med. Ja, faktiskt. Ja, han ser väl inte så snäll ut kanske. Kan vi säga. Och det är väl någonstans på det viset att många av våra uppfattningar om de historiska människor som har verkat i Sverige kommer att få revideras högst avsevärt i ljuset av det här som vi visar här till exempel. Det är föga troligt att man inte visste vad man gjorde helt enkelt. Man satt bara och gissa och så blev det på något konstigt vis så här ändå. Ja, det var ju faktiskt riktigt bra i så fall. Som sagt, det sitter ihop och eh, ja, Knut Agaton Wallenberg Styrelsen Stockholms Enskilda Bank. Ordförande för Handelshögskoleföreningen 1906. Och vi kan väl säga så här att ekonomutbildningen i det här landet, den har alltid varit vad den har varit. Och speciellt fint har vi då med den här berömda Stockholmsskolan. Som är väldigt famösa ekonomer, det, som Gunnar Myrdal och så vidare, så här, och, som fick Nobels ekonomipris och så. Och hustrun Alva var en stor, ja ska man säga, psykosocial ingenjör skulle vi väl kunna säga. Och stor anhängare av Margaret Sanger dessutom. Och eh, ja, de gjorde en hel del olika saker och eh, jag vet inte, ni har väl sett olika klipp och skrivit, läst lite artiklar kanske någon gång som vi har skrivit i ämnet. Och eh, man kan väl säga så här att de har väl en människosyn som inte känns helt modern idag Eller hade. Så kan vi väl säga lite återhållsamt. Så har vi inte överdrivit i alla fall. Och det är så att den här Wallenberg-familjen ser ni ju, Den kommer tillbaka hela tiden och så kommer då olika banker som man är med och grundar och skapar. Och det verkar precis som att man har gjort det med någon form av tanke. Otroligt nog. Precis som att det här ostasiatkompaniet som var startat då innan det här avtalet hade skrivits, fick värsta framgångarna. Och en av huvudägarna, då är sam det är samma personer alltså som sitter med i det här. Det är ju jättekonstigt helt enkelt. Det är precis som om de hade någon form av förkunskap om att det skulle skrivas ett sådant avtal. De bara lyckades med konststycket att starta det här bolaget just då, och sen så var det helt plötsligt ökade handelsmöjligheter där. Man kan säga att konkurrensen var väl kanske inte riktigt så fri som det liberala samlingspartiet vill göra gällande skulle vara. Man sa gärna att det var fritt, men verkligheten ser inte ut att ha varit så i alla fall, helt enkelt. Ja, de staplas på här, de här gubbarna. Det är väl så det är. Jacob Schiff, amerikansk bankir, var med och finansierade alltså den, det första revolutionsförsöket och det som blev det rysk-japanska kriget. Och motparten i Japan var alltså den här Takahashi. Han lånade ut ja, som sagt, 200 miljoner dollar till det här rysk-japanska kriget. Och ja, antingen var det ju så eller så var det inte så. Det, så så. det här misslyckades då i alla fall. Men eh, det gick ju sedermera lite lättare när så att säga, telefonverksamheten var bättre etablerat i Ryssland. Saren lär ha varit mycket glad för sin guldbeprydda ebenholts-telefon. säkerhetstjänst lär inte ha varit lika nöjda när de konstaterar resultatet av Underrätteläget. Om vi säger som så. Han blev ju skjuten. Hela Sahl-familjen. Det verkar vara någon som hade bättre koll på informationen helt enkelt. Annars hade det ju inte hänt helt enkelt. Underrättelsetjänsten misslyckades rätt kapitalt. Ja, och. Har vi honom? Frida Schiff. Det är så är det. Det är Jakob Schiffs dotter. Gift varborg såklart. Varborg-familjens kopplingar till Sverige är i alla fall så stora att de sitter i svenska riksdagen, vilket inte kan anses som totalt obetydligt. Men kontroll på några telefoner, det hade de minsann inte. Så enkelt var det med den saken. Och tänkte de ställa till illdåd, ja, så gick det alltid att lyssna på vad de höll på med. Så var det ju. Den som satt på informationskontrollen satt på informationskontrollen. Det andra spelar inte någon roll längre. Då. Där någonstans börjar så att säga den moderna, den moderna sekvensen av den djupa staten att växa fram. Felix Warborg. Det är en annan Warborg, en fiffig typ. Bankdynastin. M.M. Warburg. Vad gjorde de där för någonting då? Vad sägs om att skapa Federal Reserve till exempel? Tråkig historia helt enkelt. Det var så där. Ja, och eh, kopplingarna till familjen Wallenberg i och med att de sitter tillsammans för Liberala samlingspartiet i den svenska riksdagen. Den är vad man kan kalla inte obetydlig. Det var rätt rejäla kopplingar helt enkelt. Inte särskilt svår att upptäcka heller om man inte sitter efter. Och därför gör vi den här lilla sammanställningen För att se och visa att ja, det kan ju vara tillfälligheter alltihop. Men det behöver inte vara det helt enkelt. Så han var partner i Kyn Lobo Company Så sätter vi honom där borta också. Då. Och sen kommer vi till Theodor Roosevelt precis som alla andra. Så säga, relationer i det här klustret så ser man till att så att säga, hålla saker inom familjen. Det är ju en ganska viktig grej. Ja, och det är man noga med. Och därför ser det här ut som det gör. Det tror jag fler och fler börjar förstå faktiskt. Han var amerikansk president. Och han var god vän med Jakob Schiff, kanske onödigt att poängtera men det var så i alla fall. Otroligt som det låter. Men det är ju klart, han vann ju. <laughs> det var ju en tråkig historia. <laughs> Redan då alltså. Va? Redan då. Jaja. Men men, det är ingenting som hänger ihop. Det är bara så ändå liksom. Ja, ja. Men det är inget opinionsbildningspris i det här för någon som trodde det. Det är ren fredsverksamhet. När man är riktigt duktig så här, då, ja, då blir det så helt enkelt. Ja. Och sen har vi en annan lirare här då. Ja och han, han är ju ganska känd då, kan man säga. De flesta har hört talas om honom i alla fall. Och han är inte precis ringa kopplad till det här gänget. Såklart inte. Och om vi då kommer ihåg vad jag sa om den här Palmedutten och de här grejerna med ja, socialistländerna då. Så kan man väl säga så här. Det är väl läpparnas bekännelse om något. Det har liksom aldrig varit något annat. Det är ju ingen som höjer på ögonbrynen för att när man säger och det har ju de flesta klart för sig att ja, det verkar ju vara lite som går ju igen i generationer de där helt enkelt. De har liksom Danberg, Palm och hela gänget. där, så De har ju liksom ett påbrå bakåt i, i de här sammanhangen som är. Ja, Det ser lite störande ut helt enkelt när man tittar efter. Om man inte vet om det så kan man ju kanske leva med det. Men när man väl tittar efter tycker man att det här är ju faktiskt lite anmärkningsvärt. Att det här har passerat. Så är det ju också. Ja. Den här var en kommunistisk revolutionär för vad man nu ska kalla det för. Jag vet inte, men finansierade var de ju i alla fall och tränade var de ju i alla fall och det tillhandahölls utrustning och det tillhandahölls utbildning av någon part för den här revolutionen, sedermera senare revolutionen i Ryssland 1917. Han var ledare för Bolshevikpartiet där och det var ju ganska kort tid som herr Lenins saga varade på det viset. Egentligen bara, ja, man ska säga så här, bildades 1921 det var centralbankskommittén då, det är som, som de som höll i pengarna. Det var inte han, han var alltså inte betrodd att hålla på med några pengar och sånt där. Så det, ekonomi var alldeles för viktigt för att överlåta till några politiker, så det fick inte han röra helt enkelt. Och eh, han fick hjärtinfarkt då 1922, ett år efter Narkomfin hade bildats. Och eh, i praktiken så styrde sedan Stalin Sovjetunionen. Stalin var inte lika lätt att få så att säga, riktning på. Han gjorde lite som han ville kort sagt. Han var lätt schizofren och misstänkte att det fanns infiltratörer överallt och att de avlyssnade telefonerna. Mm. Vad han nu möjligen kan ha fått den idén ifrån. Och givetvis har Stalin i västerländska medier framställts därefter. Oaktat vad han än gjorde så är det så. Och då kan man väl säga så här, om man tar det ur perspektivet av övriga händelseförlopp, så kan man i alla fall inte undvika att säga att det ligger i farans riktning att någon har skarvat lite när det gäller beskrivningen av Josef Stalin i en eller annan riktning. Oavsett hur det är med verkligheten, vad den var. Det känns som att opinionsbildningen, man har nog inte skitit i den totalt när det gällde Stalin. Det tror jag inte. Och när man sen då kommer fram till ända fram till efter andra världskriget när så att säga det kalla kriget ska ta vid. Ja, då måste det ju här bli vad det blir. Alltså Stalin måste vara en kärv typ som vill sprida kommunism. Ja, sen att det var Ford som byggde, stod för industrialiseringen i Sovjetunionen, det behöver man inte tala så mycket om. Liksom. Han ingick dessutom i amerikanska igefarmen. Farben. Jaha. <laughs> och ja, man kan säga så här att om man ser på vad borsaffären innebar så kan man ju inte säga att familjen Wallenberg saknade kopplingar till amerikanska igefarmen. Det, det kan ingen säga. Det är helt omöjligt. Det finns inte på en karta ens alltså. Ja, och att man ägde mycket aktier i moderbolaget i Europa. Det kan heller ingen säga något om. Det finns inte något att diskutera om det. var så till och med i statens offentliga utredningar 1999. -20. Det är bara där liksom. Men det hänger inte ihop. Det gör det inte. Och jag tackar Kent Werner för titeln. Konspirationismens härförare i det här landet. Det är faktiskt. Det är inte helt fel nu. Det kan jag ju säga rakt av alltså. Men sånt här, det finns inte i hans värld. Det finns bara inte. Helt enkelt. Han flydde till Schweiz efter misslyckandet 1905. Den här då. då. Och eh, ja, sen så trummade man på. Man Till exempel i USA så ställde man till en börskrasch. Den här börskraschen 1907 till Det var, låg grunden till motivet att vi måste ha ett säkert penningskapande och så vidare. Och Det, säkra, ska, det sku, säkra penningskapandet skulle garanteras genom inrättandet av Federal Reserve. Det blev jättebra för den amerikanska befolkningen. Eller inte riktigt. Några blev tämligen rika skulle man kunna säga. Andra blev inte riktigt lika rika. Men de kanske var glada ändå. Vad vet jag? Och där sitter han i Schweiz nu alltså. Lev Trotskij. <laughs> kan... Kolla jacken liksom. <laughs> Ska köpa en bil av den där <laughs> Den går liksom bort. <laughs> Man, man ser ganska lätt att den här snubben alltså, nja, fan alltså det där vet jag inte om man helst ska ha hemma liksom, med en kniv bakom ryggen, alltså, det vet inte fan alltså. Ja, han får nog äta med sked på middagen då, i så fall, det tror jag. Ja, han å andra sidan vet ju var giftmorden började någonstans på jorden och det är som allting annat, sånt, det kommer någonstans ifrån. Liksom. Och de hade klackringarna och så vände de på dem så här och så höll på med glasen, och det därför man... Ja, man får inte ha klackringar på sig vid middagar och såna här grejer i gamla skick. Ja, så han vet väl det att i Sverige vågade han inte. Det hade varit farligt. Här sprids det alltså kungamord och sånt. Det är en gammal känd tradition redan då. Ja, och det naturligtvis ligger någon form av sanning i det. Han var då ledare för den här första ryska revolutionen 1905. Han flydde till USA och eh, värvades av Häpnadsväckande nog Jakob Schiff. Mm. Ja, utbildades på Rockefellers äger i gerillakrigföring. Det ja, finns uppgifter om att han även utbildades folk på egendomar hos Schiff för säkerhetsskuld Men som sagt, det spelar kanske ingen roll. Ja, vi börjar ju få liksom en litet kluster så här. 1917 kommer så andra försöket. Här. Om det är någon som undrar varför inte Vladimir Putin grat gratulerar Joe Biden så kommer det garanterat stå klarare efter den här genomgången. Det är helt, helt säkert alltså. Det går inte att missa på det viset. Här ser vi en liten resrutt och här ser vi då Färglinjen mellan Trelleborg, Trelleborg och Sats, Sassnitz grundades av någon som hette Gustav Ja, Som hade en dotter. Som hette Sassnitz. Mm Ja, Alltså vi snackar inte jättemånga personer och så här kan man hålla på liksom. Ja. Här har vi då Trotskij Lenin på Plats, eller vad det för. Och så kommer Max Warburg in i bilden. Det är ytterligare en Warburg som också är släkt med Carl Warburg som satt i den svenska riksdagen för Liberala samlingspartiet och skapade Nobelbiblioteket och så vidare. Det är ju som det är nu. Han var ordförande för MN Warburg Bank då. Han var underrättelseofficer under första världskriget. Titta här nu. Nu kommer de där in i bilden också underrättelsetjänster utan kontroll på telekominfrastrukturen får alltså jaga brevduvor med nät. Det är vad som står till buds. Ja, det står med hagelbrakande i skogen och gömma sig när de kommer. Då, alltså, skjuta ner brevduvorna. Det kan man ju tänka sig inte är så effektivt. Han öppnade för Lenins resa genom Europa från vi undrar blygt om han möjligen kan ha varit i kontakt med någon som hade kopplingar till Sverige. För det var ju där Lenin hamnade. När han fick sin fina nya kostym från PUB ja, och dessutom fick pengar av högerledaren. Herr Lindman. Amiralen. Var inte det lite konstigt att amiralen och högerledaren. Var inte det konstigt att högerledaren gav Bolshevik revolutionären pengar. Men det är nästan som man anar att det fanns en tanke. Det skulle man kunna tro eller? Här kommer då de här så att säga lite mer udda fåglarna in i bilden. Claude Dancy är en sån figur till exempel. Det finns ett antal, låt säga tio kanske, som så att säga är kärntruppen i det här från början. Sverige har lyckats med konststycket att köra det här helt mörkt under nästan hela 1930-talet. Helt otroligt nog alltså, så fanns det ingen, så att säga, grundande regeringsbeslut eller riksdagsbeslut på själva grundandet av det som var Sapo då. Och eh, det hemliga polisen alltså. Och militära underrättelsetjänsten sköttes under någon som hette Kreutz från början och det här skedde ju liksom på Helt på sidan. Och 1932-33 ja, då hade alltså Sverige över tusen stycken avlyssningsstationer. Och ni kan inte ens räkna ut eller räkna upp tusen stycken orter i Sverige. Nej. Och de hade tusen avlyssningsstationer. Ja, det berodde väl på att det fanns inte någonting mer att avlyssna sen. Det var liksom fullt. Och det här är någonting som sen går vidare då genom de här olika projekten som har varit då och där Sverige har spelat dubbelt dubbelt precis som vanligt och kontrollerat underrättelsetjänsterna på båda håll genom telekominfrastrukturen. Så man har hela tiden spelat båda sidor i det här. Eller Sverige eller Investor ska vi väl i ärlighetens namn säga. Det är inte så att vi tror att alla politiker som har haft en plats någonstans någon gång har begripit det här. Det är helt enkelt inte trovärdigt. Det tror vi inte på. Men de har i vart fall inte förstått det och ändå varit med om det. Så då får de väl stå sin eller stå sitt ansvar för det vad det lider här. Ja, ansvarig för Trotskijs återvändande till Ryssland är alltså den här Claude Dancy. Man skulle väl nästan kunna säga att han kanske hade ett finger med i spelet av bakom den ryska revolutionen. Han arrangerade inte den resan så där en passant. Apropå ingenting så fick han för sig, slog upp ett nummer i telefonkatalogen, ett namn i telefonkatalogen, Trotsky Jag tror jag en resa till Ryssland åt honom. Nej, så var det inte. Det här är en underrättelsetjänstgubbe. Det var så att det var planerat helt enkelt. Det var inte tur eller omständigheter bara. Så. Och han är engelsman. Och eh, engelska imperiet var ju tidigare en stor faktor i de här sammanhangen och blev sedermera en alltmer tandlös faktor i takt med att informationsövertaget eller informationsfördelen låg ju alltid någon annanstans hela tiden. Och det i sin tur beror på växlarna och linjerna alltså. Och det här var man i farten med på 1800-talet redan och hade klart för sig att det skulle ske. Så järnvägar och telegrafer, där var man tidigt på bollen om vi uttrycker det som så. Och precis som man fick lägga ner Pony Expressen i Luke där. Då då, ja, den fick läggas ner så fort telegraferna kom på riktigt. Ja, det är ju vad det är helt enkelt. Ja, och det fanns ju alltid dubbla telegrafstationer också av någon jävla anledning påpassligt nog. Så det var slut med att göra affärer då på nätet i någon verklig mening eftersom det satt alltid någon och kunde hitta på det där eller komma på det där innan det här hann effektueras. Så är det också. Det är samma sak med aktiehandeln. Idag Det sitter alltid någon där som hinner emellan. Så är det också. Så det är riggat rakt igenom och har alltid varit riggat. Det är mycket lätt att ställa till stora rörelser på börsen för den som kontrollerar systemen precis som det är en ganska stor fördel att kon kontrollera rösträkningssystemen i det här. Det är samma principer, samma modus operandi och dessutom som av en jävla händelse samma operatörer. Och vi kan ta en anekdot. Det här Dominion då, till exempel. Och eh, vad finns det någonstans? Det finns i USA, det finns i Skandinavien och det finns i Baltikum. Okej. Okay. Det finns någonting mer som finns bara på de platserna. Nasdaq till exempel. Ja. Och alla de här platserna där finns i ett och samma telekombolag dessutom. Men det betyder ingenting. Nej, de skulle aldrig utnyttja det. I något som helst egen och syfte. Nej, då vet vi. Ja. Naturligtvis Arvid Lindman, sedemera ordförande i ja, högerledaren, alltså, amiralen. Han som gav pengar till Lenin. Till han. han blev utrikesminister, passande nog, för liberala samlingspartiet. Då. Han betalade alltså pengar ur egen plånbok eller en insamling finns det uppgifter om också. Pengar betalades helt säkert. Och han var ju hur som helst medveten om att Lenin passerade här på väg till Ryssland. Det är helt säkert. Och det var han tydligen nöjd med. Ja. Och Claude Ancy, engelsmannen där, ordnade resor och grejer här. För Trotskij. Ja, ja, men Ingen tanke bakom det whatsoever. Gustav Mannerheim, Finlands nationalidol, visade sig ha lite skit på manschetterna helt enkelt. Han hade fingrarna i burken. Big time. Så. Alla finnar borde ta och läsa på om Mannerheim och kolla vilka han umgicks med och så att säga vad han egentligen hade sina lojaliteter någonstans. Mannerheim fick inte bli officer i, rysk, eller i finska armén från början. Han fick bli rysk officer hos Saren. Den första som pep iväg vid den ryska revolutionen 17 var Mm. Hade han kopplingar med Wallenberg och de här i Sverige? Han var fälhavare, Vita brigaderna, finska inbördeskriget. Han medverkade för Rysslands självständighet från ryskt inflytande i en republikansk, regeringsf republikansk regeringsform 1919. Han är liksom den som anses som grundare till men han pep i väg från Ryssland alltså. Och sen kommer vi framåt i det här då. då. Och då kommer vi tillbaka till Sven Palme. Ordförande Svensk-tyska föreningen. Det här är en mycket intressant förening. Där fanns det en gubbe som var Europas farligaste man. Han hette Herbert Lickfett sedermera. Han var ordförande för Norsk Hydro dessutom och han var Dessutom representant för svenska IG Farben. Då. Och IG Farben i Sverige finns det fan med dåligt dokument om. Det kan man säga. Trots att Investor och Wallenberg ägde stora delar av modebolaget. Och det må ju vara som det är med det. Och Norsk Hydro var alltså med och grundade det no eller Nobels fredspris. Och eh, Norsk Hydro startades av Wallenberg, finansiering alltså. Så, Så norrmännen har aldrig haft tillstymmelse till självbestämmande, vilket det också ska visa sig att samma sak gäller då för herr Mannerheim och hans Finland. Han eh, hjälpte då till att de här Tog initiativ till Finlands vänner att hjälpa finska vita brigaderna tillsammans med sina söner och Mannerheims yngre bror. Det är ju redan där som man känner att Mannerheim möjligen kan ha känt sin yngre bror. Där, redan där börjar man slå av miss, slås av misstanken att det skulle kunna vara så, faktiskt. Den möjligheten ska inte förkastas omedelbart. Det kan vi alla, i alla fall säkert säga. Och eh, han satt ju då i Tulestyrelsen tillsammans med Gustav Mannerheims bror Karl. Ja. Så kände han inte den ena så kan han möjligtvis ha känt den andra. Det kan ha varit så ju, ja. eller hur? Ja. Men alltså det är, ju helt, det, är, det är ju rena tillfälligheter alltihopa. Det är uppenbart nu när man ser, lägger upp det så här. Alltså. Ja. Och så, ja, som sagt, det blir lite klustigt Den här ser också ut som att man ska liksom låta vakta barnen en <låga> mörk fredagkväll. Liksom. <låga> ja. Ett klockrent exempel på en snäll och trevlig typ. Liksom. Ja, Gustaf Hallström, ja. ja. Befälhavare i svenska vita brigaderna. Och bror till Ivor Thor Grey. Och Ivor Thord Grey är en mycket speciell person. Ivor Thor Grey, han har krigat för 13 olika länder. En fantastisk prestation. Han har en meritlista som inte liknar någonting. Han var typ OS-mästare i bågskytte och mannen till bakom tassanlegenderna legenderna och hade lantställe upp i Roslagen där han satt på sommaren och berättade sagor för sin granne då, som antecknade flitigt. Hon hette Astrid Lindgren. Och, eh, nu, ja, och, och, och så vidare. Och här har skrivits en enda bok under, om den här, Ivor Thor Grey, och en gammal bataljonschef till mig på rådmanslandet som i, då ingick då i den här kb 1, eller kustartilleribrigad 1. Ja, och då kan man säga så här att han, han, Stellan Bojerud, författaren då, som alltså major, och i militärhistoriska sällskapet numera avliden. Han var sd men Kommer på att det där kanske inte var så jävla hundra med SD i alla lägen helt enkelt. Och ja, hur som helst. Han satt i riksdagen för SD till och med. Men han var bra. Trots det lilla fallissemanget intellektuellt som han drog på sig där. Men Ivor Ford Grey, mycket speciell gubbe. Man kan säga sig säga så här att han var någon form av handelsresande i information gällande andra länders militärstrukturer. Han hade en jävla god förmåga att sna göra snabba karriärer militärt på olika ställen. Han var liksom rysk generalmajor, engelsk generallöjtnant och så vidare. Så det var helt otroligt. Alltså. 13 olika länder och inte så sällan rörande då kolonialväldes historier, alltså kolonier. Där var han ofta när det var krig och eh, av någon anledning. som vi kommer tillbaka till hur som helst. Hallström i alla fall. Han har varit i farten här också. Han sägs ha inspirerat Göring till nazisternas svastika. Göring i sin tur hade inte obetydliga kopplingar till Sverige och ja, företrädesvis Vikbolandet runt vid Norrköping där och olika familjer och gifte sig sedermera då med Karin von Rosen. Och ja, det är väl inte omöjligt att med avseende på att von Rosen var i de här järnvägssammanhangen vi såg att herr Wallenberg var med i, att de kände varann. Helt enkelt. Ja. Så vi laddade dit honom också då. Och sen har vi Ivor Thor Gray här. Då då. Krigade under 13 faner Det är ju liksom fantastiskt att man lyckas göra officerskarriär så där. Och som alla kan se. Han har varit med i matchen lite grann här. Ja, vad ska vi säga? Det är inte så, så här jättestor chans att man som statschef vill ha någon som har sprungit runt och krigat för Gud och hela världens arméer. Om man ser det ur ett strikt säkerhetsperspektiv. Det är ännu mer korkat än att ge bort telekominfrastrukturen helt enkelt. Det var liksom tesagt någonstans ifrån för att det skulle kunna bli så. Det finns inte något annat sätt det är möjligt på nämligen. Och ja, han fick både Nordstjärneorden och Svärdsorden ifrån Sverige trots att han inte hade krigat en enda minut för Sverige. Men han hade gjort något annat tydligen. Som ju, han hade ju gjort någonting som gjorde att han fick de där orden Han måste ju ha gjort någonting. Fast det är liksom ingen som har riktigt klart för sig vad det han gjorde. Någonting har han gjort, för han har dem på sig här. Alltså. Det är helt säkert. Ja, och sen får man ju tänka ut vad han sprang för ärenden hit och dit. Själv då kanske. Sen har vi Charles Hambro. Det är en bankgubbe. Och, eh, Ja, vad ska vi säga? Han slog samman med Wallenbergs British Bank of Northern Commerce 1920. Den här banken som den tidigare Wallenberg här startade. Och eh, han gifte sig med Marcus Dodde Wallenbergs förrätta detta hustru. Så om inte han kände Wallenberg så kan vi vara helt säkra på att det gjorde i alla fall den förra hustrun. Ja men det måste vi kunna lita på att hon gjorde. Så jävla det var det inte ens på den tiden. Nej. Och då får vi ihop det här. Det börjar, det börjar bli liksom lite tätt här uppe. Ja, ja det är den. Det räcker att berätta om den lite snabbt så kommer alla fatta allting. Ja, tänkte jag. <laughs> För snart 20 år sedan. Ja, det, det var lite längre helt enkelt. Men nu så är vi här där vi är och nu är det inte så, så svårt att följa ihop det. När det blir lite mera ja, säga, klarläggande än vad jag tyckte det var så självklart då. Grundade Kreugerkoncernen. Hot, hot mot bankegemonin naturligtvis. Det var deras kreditmonopol som skulle gälla rakt av och införandet av Bank of International Settlements, BIS alltså. Och det börjar man med 1926 redan 1926. Började man så att säga, lansera det där och det var då via Montagu Norman Ring, Montagu Norman, chefen för Bank of England. Han var alltså chef för Bank of England i 24 år. Va? Tror jag det var. Och de sitter på fyra års mandat. Det var ju bra gjort av honom. Det får man ju säga så här. Ivar Kryger var storägare i LM Eriksson då och eh, förstod väl det här med telefonen var ju hyfsat viktigt med avlyssningen. Det gick ju sådär om någon annan hela tiden visste vad man gjorde. Det var inget framgångsrecept. Kort sagt. Han avyttrade innehav till ITNT och Sosternes ben. Och det här var så att säga, en animerad relation mellan Sosternes ben och Wallenbergs om någon anledning. Man kan väl säga så, så här att Kreuger i alla fall det Lite utom räckhåll då, men det visade sig mer att det tog man bakvägen via IT&ampp, så, så det hjälpte inte. Nu ska vi se. Och har vi då Marcus Dodde Wallenberg, häradshövdingen alltså. Han ingick i Credits Arbitration Committee 1932. 1932 i mars, 12 mars, var alltså den dagen då Ivar Kryger gick ur tiden. Och eh, det här skedde alltså sju dagar efter den franske premiärministern Aristide Briand dog. Det skedde på begravningsdagen helt enkelt. Aristide Briand var också, inte, eller inte heller så förtjust i den här, det här klustrets verksamhet. Det var ingenting han uppskattade, men då hade de ju som tur så han dog där och så vart det ännu lite mer tursamt då den 12 mars för då sköts Iva Kryger mm. Och sen på pingstdagen då samma år så hade Takahashi en fruktansvärd tur för då lyckades militärfalangen i Japan, den svarta draken, lyckades då mörda den japanska premiärministern Inokai. Och eh, ja, sen var det mycket lättare i Japan helt plötsligt allting. Och eh, så kan man säga så här att efter det så började japanerna köra ganska hårt med folkrätten. Man visar alltså att man tyckte att med folkrätt är överskattat. Och det gjorde man i Manchuriet till exempel, i Kina. Och Man lovade högtidligt då att ja, vi kommer sköta oss och vi kommer göra det och vi kommer göra det. Och så gjorde man tvärtom hela tiden. Då. Men då var så att säga bollen redan i rullning i det här. Och Marcus Lodde Wallberg gjorde alltså Merikson Eriksson till sitt skötebarn. Och vad han skulle med det till. Det kan man ju fundera på idag Vad han hade för tanke bakom de här grejerna långsiktigt. Och han hade dessutom då Uppfostras som barn då med familjen som startade verksamheten. De här engelsmännen alltså. Så, men de kände förmodligen inte varann så bra. Nej, nej. Visst? Det kan vi säga. Så, och så kommer in en amerikan i det här och det är klart att Amerika var en faktor i det här redan då. Men man ska ha klart för sig att de här grejerna fattar Donald Trump. Det är helt säkert. De här grejerna fattar Vladimir Putin. De här grejerna fattar Recep Tayyip Erdogan klart. Och de här grejerna fattar Xi Jinping. Helt säkert. De har sett det här från insidan allihopa och vet precis vad det här är för någonting. De gör sig inga illusioner om att det är något annat. Det är helt säkert. Om inte annat kan de kolla på varumärket på telekominfrastrukturbolaget, så kommer de hitta det där. Eller de som tillhandahåller kärnteknologin i deras egen telekominfrastruktur. För det är alltid samma sak helt enkelt. Amerikansk bankir. Satt i Credits Arbitration Committee med Marcus Wallenberg. Beskrev Marcus som sin mentor. Ja, man kan väl säga så här att Marcus Wallenberg, Marcus Laurentius Wallenberg, han satt i varenda jävla kommitté som hade med hanteringen av Tyskland att göra efter Versaillesfreden. Han stod för så att säga, reformeringen av det tyska banksystemet i det här för att det skulle så att säga, anpassas till BIS som infördes 1931 och fanns kvar under hela krigstid, upptakt, upptakten och kriget och finns fortfarande kvar idag. Det var liksom inte Hitler som kom med några grejer hit och dit. Det var aldrig aktuellt. Han är inte alls på den här banan. Han finns dock i de här kulisserna. Det gör han ju. Absolut. Han är naturligtvis familjevän med Erlend Med McKittrick. Det kan man säga att familjen Dall och familjen Wallenberg är uppenbarligen, var uppenbarligen hyfsat goda vänner i alla fall. Och de tillhörde, eller de jobbade på en advokatbyrå som heter Salvan Cromwell. Salvan Cromwell höll på med juridik kring kolonierna. Alltså kolonialväldets exploatering helt enkelt. Juridiken kring det höll de på med. Och så det är ju liksom inte så där jätteoklart vad, vad de försörjdes på. Så, och bröderna Dall, John Foster och Allen Dall, Den ena blir alltså amerikansk utrikesminister och den andra blir CIA-chef. Så småningom. Och så får vi ner honom här. Och sen har vi Voldemar von Kniren. Det är Kniren familjen kommer in och där finns kopplingar till Palme familjen kan vi väl säga. Lite sådär. Typ Olof Palmes morfar eller så. Men han kanske inte kände sin morfar, det vet inte jag. Ja. Och eh, han var far till Otokar von Kniren, nazisternas bankir i Dresdenbank, Bank. Men han kände inte heller Wallenberg och Palme. Mentor till Alfred Rosenberg, nazisternas chefsideolog naturligtvis. Men att han skulle tjäna dem, det kan ju inte tänkas. Det kan ju inte vara. Det var ju inte Iggy Farben som finansierade nazisterna. Jo, det var det ju. Jaha. Ja, och då var Wallenberg huvudägare eller stora aktieägare i vårt fall. Ja. Det må vara som det är. Släkt med August, styrelsemedlem i IG Farben. Då. Det finns ju naturligtvis fler i det här som man kan ta upp. Hermann Schmidt och så vidare. Och så. Men, men om man ska ha det någorlunda överskådligt. Det här nu, blir det så skratt, nu blir det skrattretande istället hela tiden. Man tar med de här det, ju så här, det här går ju att brodera ut mycket som helst. Det blir bara värre ju mer man så att säga, vidare man tar ut svängarna helt enkelt. Så det är så, ja. 1939 etableringen av underrättelsetjänstkollektivet då kan vi säga, men avlyssnandet hade man gjort bra länge För länge sedan. Alltså det, ja, som sagt, chef för underrättelsetjänsten C-byrån med Stockholm som spioncentral. Då. Och, ja, Stockholm har ju varit en spioncentral. Det var ju som diplomat då under andra världskriget. Och Thulehuset och Thulesällskapet spelade ingen ringa roll i de sammanhangen helt enkelt. Etablering etablerade finsk underrättelseinhämtning mot Ryssland. Oj, jaha. Nu ska vi se. Chef för underrättelsetjänsten, i Stockholm etablerade finsk underrättelseinhämtning. Finnarna vill inte ha det själva alltså. Vem var det som gick med på det där? Kan Mannerheim ha varit med på det? Det finns skäl att misstänka att... Det, det finns i alla fall skäl att misstänka att Mannerheim kände till det. Eller? Det finns nästan ingen möjlighet att tro att han inte kände till det. Ja, på tal om det ena och det andra. Han ledde operationen Stella Polaris när man skulle hämta hem den här finska underrättelseinhämtningen till Sverige. Den, den fick inte finnas kvar där helt enkelt. Om där arkiven skulle hem och det skulle ske igår vid det tillfället. Ja, och eh, så har vi honom på kartan också. Helmut Ternberg är en annan figur i det här sammanhanget. Underrättelseagent i Stockholm. Han eh, var lite på resande fot till och från. Springpojke mellan Sverige, Finland och Ungern. Faktiskt. Och eh, ungen kommer tillbaka. Det finns en raul typ som har kopplingar dit. Bror till Raul Wallenbergs gudfar, för säkerhets skull. Men ingen kände varann. Ja, Okej, okay. då kör vi vidare och ser om det finns några fler som inte känner varann. Ja. Raul Wallenberg drev Mellaneuropeiska import och exportföretaget mellan Ungern och Sverige. Okej, okay. vad kan tänkas rymmas under det liksom, företagskonceptet? Det kan få in en hel del där faktiskt. Så Det måste man säga. Det ger utrymme för vidlyftigheter kort sagt. Affärspartner med Ludolf Christensen, vars syster var gift med Carl Wolf, Himmlers närmaste man. Ja. Och herr Himmler, han hade helt missat då att vad Raoul Wallmer höll på med. Han hade det nästan i köket, men han upptäckte det aldrig. Eller också var det väl så att Himmler kanske fanns under galoschen i klacken på stöveln också. Det kan ju ha varit så. Mm. Och eh, <laughs> Det är svårt att se att det inte var så, kommer det visa sig. Marcus Dotter Wallenberg, han är en återkommande figur i de här sammanhangen. Skötte svenska engelska förbindelser under andra världskriget. Då då. Och som sagt, någon utrikespolitik behövde vi inte bedriva från politiskt håll. Den skötte så att säga Investor, i den delen. Och sen var det inte mer med den saken. Det var hela saken. Mentor till chefen för BIS, Thomas McKittrick, ordförande för LM Eriksson Och så kör vi så där. Och så har vi Jacob Wallenberg, ordförande för SCB. Skötte tysk-svenska förbindelser under andra världskriget. Det är ju som lite sådär halvlarvigt här. Men de, de känner ju liksom inte varann. Men, men England och eh, Tyskland ligger ju trots allt i krig. Vem var utrikesminister under tiden? Eh, Östen va? till exempel. Var det nog. Jag tror Östen Undén kom efter och han... Eh, alltså Christian, Gun, Christian Günther var först, men så tror jag det tog det slut där vi, någonstans vid slutet någonstans. Och så Washingtonförhandlingarna, då fick Östen Undén kliva in och försöka rädda upp det politiska anseendet. Som, det hade Christian Günther kraschat totalt vid, vid det tillfället. Och då, alltså, eh, Ja, Göteborgs Sjöhandelsinne Segerstedt. Han skrev rätt ofta rätt raljerande om Christian Günther. Så det var väl inte någon stor. Det var ingen statshemlighet vad, vad egentligen Christian Günther höll på med för någonting. Det var nog, nog mer allmänt känt helt enkelt. Och han skrev dessutom en massa falska intyg då till amerikanerna. Och, och Det där gick inte först. Det måste ha blivit någon politisk kris där någonstans. Och det kan ju tänkas att Per Albin Hanssons hjärta fick nog av det här spelet. Helt enkelt. Och han när han åkte tunnelbana eller spårvagn då, då på den tiden och jag på nej, ja, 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 Alby va? Stationen Man kan tänka sig att det hade med saker att göra i alla fall. Hur som helst, Jacob Wallenberg belönades med tyska örnens orden av Hitler. Och ja, det var väl konstigt. Det här gänget som inte känner varandra och inte har planerat ett jävla skit. Det är ju märkligt ändå. Tar vi mannen hem igen överbefälhavare under finska vinterkriget, var med och etablerade signalspaning mot Ryssland, ställa Polaris. President 1944 blev romantiskt med... Men de kände inte varann. Är det hur? Give me a break liksom. Ja Charles Hambro som sagt. Satt i styrelsen på Bank of England. Det gjorde Montague Norman också. Chef för underrättelsekontoret S.O.E. Verkade i Sverige under andra världskriget. Övervakade Manhattanprojektet för Storbritanniens räkning. Ja, Lise Meitner satt i Ljunga verk. Helt säkert. Och höll på med sin spjälkning av atomkärnor. Där tillverkar man tungvatten. Man sa att det gjorde man i Rukan främst. Man kan säga så här att man byggde rätt mycket rejäla omlastningsanläggningar och underjordiska fabriker. Man rensade ur ett stort fjäll. Där uppe. För att få in de här tågsätten. Ja, och omlastningar. För det gick inte att köra tungvattnet genom Sverige. Det finns till och med på länsmuseet i Härnösand finns tungvatten därifrån. Så det, är liksom inte, det var bara små mängder säger man. Då. Men varför, om man nu skulle tillverka massa saker, så varför gjorde man den där då? då underjordiska anläggningen i fjället, för? vad hade man den till? Varför, det var så hemligt för allting? Ja, man kunde inte köra dem, utan man fick köra tågsätten ut och så fick man köra det på utsidan ner istället. För det hade blivit jävla väsen om det kom fram att man körde tungvattnet genom Sverige. Helt enkelt. Harry Sporborg, då, Charles Hambros närmaste man, styrelse för Hambrobank Kontraspionage i Sverige under andra världskriget. Sägs vara arkitekten bakom Stay Behind rörelsen. Och stay Behind rörelsen är ju en sån kuliss vad vi ska kalla det för, som manifesterar, ändå, ändå manifesterar, den djupa statens förekomst. Så. Och de här finns ju naturligtvis med Ända fram i våra dagar fram i Estonia och sådär. där. Stay Behind rörelsen är alltså en, ja, det är en skuggregering eller så kan man säga. Pierre Gyllenhammar till exempel var då tänkt att leda den här på, papp på pappret i alla fall. Men han visste ju liksom vem som var ägare till Volvo. Det hade inte, han hade inte det oklart för sig på något sätt. Så ja, och så vidare. Så får vi dit honom också. Och sen har vi Claude Dancy igen då. Startar Z-organisationen, tar över MI6. Det här är alltså brittiska underrättelsetjänstföreteelser. Privata intressen kontrollerar nu underrättelsetjänsten i England. Och de här privata intressena är de här figurerna vi har sett här. Ja, så man behöver inte vara så där jävla förvånad över vem som kontrollerar kärnteknologin i den brittiska telekominfrastrukturen. Det kunde liksom aldrig bli någon annan helt enkelt. Det blev bara som det skulle och det var ända bak till tiden då Ericsson etablerade sig i Indien. Ja, som sagt, det börjar bli lite tydligt, William Stevenson lånar pengar av Hambro Bank. Han är förresten ganska lik någon som känner igen honom. Piers Morgan. Ja. Ja. Eller Skickas till USA för att opinionsbilda om andra världskriget och etablera en amerikansk underrättelsetjänst. Mm. Det fanns då någonting som hette Black Chamber, vid den här tiden som någon som hette Marlboro Churchill, en kusin till Winston hade fixat till. Och då var det definitivt bara kolonialväldets fasoner. Ja, de, de var inte brushy, för fan så de behöver inte ha känt varandra så mycket. <laughs> och den brittiska var ju alltså kontrollerad av privatintressen. Liksom. Ja, ja, det, det här är i alla fall verklighetens 007 då. Den här figuren. Det kan vara lite kuriosa att veta. Och, eh, William Donovan är en annan sån här militär figur. Han startar upp OSS då, etablerar sig i Rockefeller Center i New York. Ja, och Rockefeller är fruktansvärt beroende av telefonverksamhet kan man säga. Värvar i sin tur Allen Dall från advokatbyrån Sullivan Cromwell. Ja, och där kommer alltså Allen Dahl in i underrättelsetjänsten. Han blir sedermera CIA-chef. Och eh, hans kopplingar in i det här klustret med de här svenska intressena är helt uppenbara. Det går inte att varken ifrågasätta eller någonting annat. Det är kort sagt bara som det är. Här är herr Allendal och han var ju CIA-chef då. Han måste driva på för opinionsbildningen kring det kalla kriget och till exempel sådana här Tokerier som Grisbukten och så. Det fick han sparken för och Kennedy. Helt enkelt. För det var en ren teater det här också. Och eh, kalla kriget var ju någonting som man behövde. Man behövde ju en fiende för att motivera varför man ska ha så helvete stor militärmakt. Ja, då måste man ju så att säga underblåsa teorin om att det här är farligt, den här fienden är farlig också. Och, och Stalin han är ute efter att Väckla det här det som expanderar över hela världen. Sprida världskommunismen. Liksom. Jo men den här kommunismen, liksom, har inte den här högerledaren här från början. Arvid Lindman, har inte han mer med det att göra? Eller vad sägs om familjen Myrdal, salig gången nu, Jan Myrdal. Ja, vad sägs om dem då? Som har varit, han var första man på banan på varenda kommunistdiktatur liksom, från västerlandet. Men det har ingenting att göra. Och den här Palmedutten startar till och med kommunismen i Indien. Och, och släkten Palme sitter inte alls ihop med det här heller. Det är ingen som känner någon i de här sammanhangen. De sitter visserligen i samma styrelser. De sitter i samma partier. Släkten Palme satt för Liberalerna också. Där början 1905 och sen har det här grenat ut sig. Det har ju aldrig funnits någon liksom politisk opposition i någon egentlig mening i något som helst sammanhang. här. Alltså. Det är ju helt uppenbart. Man har kontrollerat båda sidor jämt. När parlamentarismen infördes så var den korrumperad. Punkt slut. Det är bara så. Den var lika korrumperad som telekominfrastruktur. Rakt av var det så. Ja, Allen Dahl var hur som helst Wallenbergs advokat i USA vid Washington-förhandlingarna för säkerhets skull. Harry Stevenson som mentor och chef för europeiska OSS med bas i Schweiz. Schweiz var inget land, inte ens då. Det var en gangsterliga som Muammar Gaddafi sa. Och man kan säga att både Schweiz och Sverige blev neutrala vid vinkongressen 1814-1815. Av en anledning. Att kryptograf hamnade i Schweiz, det var ingen tillfällighet. Och kryptografs finansiering till Boris Eller Boris Hagelins finansiering för att köpa kryptograf från början var vem som stod bakom den? Jo, Wallenberg. Mm. De första stora orden som kryptograf fick, det var till Frankrike. Men för säkerhets skull, för att inte gå miste om någonting i det här, så skulle de här 3000 kryptografmaskinerna, de skulle tillverkas av... Ericsson. Men men, det hänger inte ihop. Franklin, Delano Roosevelt. Hyllad pres amerikansk president. Men, men, men men, det är inte bara Mannerheim som har haft fingrarna i. Alltså. Amerikansk president under Nazitysklands uppgång och fall införde till exempel Glass för att det här systemet inte skulle bli skuldmättat för fort. Det vill säga investmentbanker fick inte blanda sig med vanliga traditionella in och utlåningsbanker. De måste hålla separata. Det här gick inte längre. Det här fick tas bort under presidenten Clinton och därmed kunde kreditexpansionen ta fart. Man kunde alltså börja belåna finansiella instrument, alltså ta finansiella instrument som säkerhet för att skapa ytterligare pengar och så vidare. Och då kunde man få upp kreditmassan igen. Det här var ju på väg att bli skuldmättat naturligtvis. Det eviga återkommande problem som de ska försöka hantera. Men nu går det inte längre. Nu är det slut hur de än gör. Så lite kul. Eh, han är alltså sonson igen till Warren Delano och eh, klasskamrat till William Donovan som vi har sett tidigare hade finansierad rådgivare vid namn James Warburg. Jaha. Ja, ja. Det var ju lite tråkigt kanske för honom och hans trovärdighet. Erik Warburg, han son till Max Warburg, skötte amerikansk-brittiska underrättelseförbindelserna. Ja, det är Warburg-familjen här också. Ja, satt i styrelsen för Kyn LOB, för säkerhets skull. Baron Kurt von Schröder. Så. Kurt Schröder i alla fall. Den, där, den där bilden, är, då är han inte snöjd nöjd med tillvaron faktiskt. Det har, ja, men det här, här här har det gått lite smått med så att säga, de juridiska framgångarna. Så kan man ju säga så här. Ja, Det har gått lite så där, Det står, det står liksom Nürnberg process på nästa kort här. Ja. Det gick inte så illa ändå, naturligtvis inte. Det ordnas ju, men ändå. Banksläkten Schröder då. Ordförande för IT&Ts dotterbolag i Tyskland. Samarbetade med Hambro givetvis via proxy då. Och eh, nu börjar vi närma oss lite här. Allen Dahl igen. Chef för Europeiska OSS, ordförande för Schröder Bank. Han är alltså, ja. Ja, förhandlade direkt med Hitler för Kynolobs och Lobbs räkning. Man ska ändå ha klart för sig att Wallenberg förhandlade alltså med Himmler om att avsätta Hitler. Och Apfer hade avlyssnat det här och visste om det och Hitler gjorde ingenting åt saken. Så om ni undrar varför de inte gör någonting åt Wallenberg så där så var det redan på den tiden så att den hemska diktatorn inte heller gjorde någonting åt saken fast han visste om det. Så är det. Och varnade för att Hans Hagelin-kryptograf avlyssnades via Ungern-Finland. Det var ju det där Hagelin ja. Det där just det. Där de där som tillverkades av... Ja, ja ja. Ja ja, det var dem ja. Igen. Ja men eller hur. Karl Bonde. Ja, gift med Ebba Wallenberg. Gömde de finska den finska informationsinhämtningen efter Stella Polaris på sitt gods som låg till grund för dagens FRA. De behövde, den behövde gömmas den här informationen alltså. <laughs> ja, ja. Det var väl någon utländsk makt som ville ha tag i den kanske. Eller, eller också så var det gömmare för insyn från det svenska folket. Möjligen. Ja. 1945 New World Order införs. Nu är det paus. Ja, då fortsätter vi dagens övningar helt enkelt. Det där är en bekant figur, har har jag sett förut. Ja, man blir lite smått trött på att höra hans röst mellan varven. Så där ja. Vi går tillbaka till de här istället. Det är här vi befinner oss idag. Som sagt, som vi började. Ni förstår ungefär vad det handlar om nu. Det är svårt att se den här rännarbanan innehåller någonting annat i utvecklingsväg än vad den faktiskt har inneburit. Det kunde inte bli på något annat sätt. Vi har sett hur det här berör Kina, det berör Ryssland, det berör USA, det berör Turkiet. Den här Gustav Oscar Wallenberg var alltså en i Turkiet under 1920-talet. Han var så, in, ja, så involverad i händelserna i Mellanöstern att han till och med sa upp sitt svenska medborgarskap och blev turk. Helt enkelt. Så det blev den turkiska Wallenberg också, för säkerhets skull. Han var givetvis med vid freden vid Lausanne, när man styckade upp det Ottomanska riket. Det tror väl någon det. Kopplingarna bakåt tror jag inte vi behöver gå igenom en gång till. Det har vi just gjort. Ja. Och att eh, telekominfrastrukturen, kärnteknologin i Turkiet ja, har haft den ägare det har. Att eh, Telia däremot drar sig ur Turkiet nu och tar en förlust på 10 milj miljarder. Det beror på att det är bråttom helt enkelt. Det finns ingen tid kvar. Tiden är slut. Där. är eh, Erdogan han har givetvis inte gratulerat Joe Biden och lär inte så att göra heller. Så enkelt är det. Faktiskt. Och eh, det här gick ut och skapa Mellanöstern som en konfliktzon grundat på det som var då sykes pk doktrinen och det som var Balfour-deklarationen. Men det här var ju så att säga egentligen bara kulisser. Egentligen så kontrollerar man ju då det som har tänkt att bli staten Israel. Av det skälet att det skulle utgöra ett lås mot st att strategiska naturresurser rörde sig upp genom Israel, det, den, det palestinska mandatet då, upp till den eurasiska landsträckningen. Då. Det, det är samma gamla metod. Det, Ja, hela tiden. Det, går, det är liksom likadant hela tiden. Så om man väl sett den här metoden, då är det inte så där jättesvårt att liksom förstå varför spelet ser ut som det gör. Som när Ryssland etablerar nu en eh, flottbas i Sudan till exempel. Det är ju för att inseglingen till Röda havet går där och sen går vidare upp till Suez. Och att det är så mycket pirater där. Ja, det är också för alla viktiga laster går där hela tiden den vägen. Och Sen vill man naturligtvis inte från den djupa statens sida att det ska grävas en massa jävla järnvägstunnlar från Afrika upp till den eurasiska landsträckningen. Det är ju en katastrof. Och om till exempel, det är ju det som konflikten gäller i Jemen, att det inte ska gå att bygga några järnvägstunnlar. Det är ju liksom det, det, är det det handlar om. Det här. Så hela det här stora spelet, det är ju hela tiden kontrollen över strategiska naturresurslöden Det är ju det. Och sen är ju hela det moderna kriget det är alltså 80 informationshantering. Det är ju alltså mindre än 5 procent som består av kinetisk militär verksamhet, det vill säga verksamhet där man flyttar militära saker, kulor, krut, gubbar koktrossar eller drivmedel eller vad det är för någonting. Det är en väldigt, väldigt liten del och en väldigt obetydlig del. För som vanligt är det så här att har man opinionen med sig, ja då är en sak. Har man den inte med sig, en helt annan sak. Så Och eh, det här tar sig då <tryck> uttryck i det här. Och vi kopplar tillbaka till det här avslut, det här, New World Orders införande. Där hade man såklart klart för sig. När Hitlerprojektet hade åkt av vägen. Då måste man ha något annat som motiverade den här militära upprustningen för det militärindustriella komplexet. Dwight Eisenhower höll ju tal om det här och förklarade då att det här, den här måste man så att säga hålla efter den här draken. Den kommer växa och den kommer äta upp det Nu är ju inte Eisenhower något sånt där stjärnexempel på föredöme. Då, det, det är han ju inte. Men i alla fall, han så mycket Ja, dåligt samhälle fick han och alltså han sa ju det då. Och eh, det här är väl det som är en ganska central del i det här. Det här är alltså kryptograf. Det är av Boris Hagelin. Det här sitter ihop med Argentina, Den Dagmar Hagelin. Och det sitter för övrigt ihop med, eh, vad heter han? Sven Wolter Och för Sven Wolters bror, han var Ambassadör, svensk ambassadör i Argentina när den här Dagmar Hagelin blev mördad. Och eh, ja, och så är de här gamla bolagsintressena. Det finns en större historia bakom det här. Det här är inte riktigt bara så banalt som någon brud som blev mördad så där lite apropå ingenting. Och eh, Boris Hagelin det är alltså krypto AG och nu är det dags på grund av att man har sålt de här riggade krypteringsmaskinerna och lurar till hela världen och spela dubbelt med alla underrättelsetjänster och avlyssna dem också. Och ja, man säger då att CIA ägde då. Kryptograf. Chefen för CIA när det här iscensattes var advokat. Och hette Erlend Dull. Och han var helt säkert beroende av telekominfrastruktur. Mm. Så enkelt var det med den saken. Och eh, det här höll ju på rätt länge då. Och sen är det naturligtvis kryptovalutor och annat inblandade i det här också. Finns också kopplat till krypto-AG, passande nog. Och <hör> det här är ju det som satt de här underrättelsetjänsterna som jag sa från början. Att CIA är ju liksom en organisation som är så stor. Så det finns ju liksom säkert ingen på hela världen som är, ja, på hela jorden som vet hur stor den här egentligen är. Och jättestora delar av den där strukturen bygger alltså på att det är svarta pengar inblandade. Och de måste ha de här, så att säga, kunna röra de här pengarna i banksystemet också. Så att man konstaterar nu att Swedbank är då inblandad i den här härvan som nu har blivit enormt mycket större. Det är ingen slump heller. Och att Ericsson har gått med på att amerikanska justitiedepartementet får fullständig insyn i allt vad Ericsson har för sig. Från i november förra året. Det finns inte en så liten tanke bakom det. Det finns en stor tanke bakom att göra så här. Och de går ändå med på att ta ett vite på 10 miljarder spänn och släppa in amerikanska justitiedepartementet. Den här släggan som kom som vi börjar med då, med att de här 26 svenska länderna, eller europeiska länderna, EU-länderna och att det är förbjudet mot att ha samröre med Panda Electronics och så vidare. Och mot och, det kan man säga så här att den här kommer nu, men den hade kunnat komma tidigare också. Men det finns som sagt mer. Och det här portioneras ut i precis så stora delar som man bedömer. Det finns grogrund för opinionsbildningsmässigt. Det är liksom ingen idé att ta en massa, massa saker och det bara blåser förbi. Det gäller att ta tillräckliga delar och sen när man har kommit till en viss givenivå, som nu till exempel. När det konstaterar att Sidney Powell gör som hon gör nu. Det vill säga säger att eh, “Release the kraken. Jag ska jaga fast varenda en. Så. Ja. Då, och, och, och SVT går ut och skriker Amen, eh, “Joe Biden har vunnit valet”. Okej, okay. han har vunnit valet. Ja, visst mm. Och Trump går ut och säger jag kommer acceptera resultatet av rättsprocessen. Mm. Och då kan man ju tänka sig så här. Nu är det lite pressat. Nu skulle det vara riktigt dåligt om det kommer fram att Raoul Wallenberg har tagit och betalt för att rädda judar ur koncentrationsläger som hans släkt har satt i koncentrationsläger. Det skulle se helt värdelöst ut. Och den där herr Stalin som vi pratade om tidigare, han har ju sagt så här. Nej, vi lämnar inte ut någon information eller vissa givna handlingar om den här Raoul Wallenberg. De ska vi använda till ut för utpressning av de som har samarbetat med nazisterna sedan långt före 1938. Vilka kan han mena? Brottsjö. Så måste det vara. Det måste vara Rothschild eller rymdödlarna, Det är bara det. <skratt> <skratt> eller satanisterna och frimurarna. Det, det är den enda möjliga förklaringen faktiskt. Ja, och eh, det här är planlagt sedan väldigt, väldigt länge. Och det är någonting som folk har lite svårt att... De tror att det här skjuts från höften. Det gör det inte. Det skjuts ingenting från höften. En sån som Sidney Powell lånar sig inte till vilken skit som helst. Och om man tittar då på den här intervjun där hon är intervjuad av en Fox, det är ett Fox-program då, så kan man ju säga så här det är ju nästan Väl anmärkningsvärt när programledaren faktiskt säger så här. Ja, vi, är väldigt, vi får ju vara väldigt tacksamma för att are uh, in charge of this operation. Mm -hmm. Jaha, <laughs> så konstigt. Och då kan man ju tänka sig så här. Vem visste var liken var begravd Helt jävla osäkert Det visste Michael Flynn. Att Sidney Powell försvarar Michael Flynn som har haft insyn i varenda jävla underrättelsetjänst tillräckligt mycket för att de ska göra en sån här fälla för honom för att få bort honom. Det hon säger nu, hon har på fötterna nu. Det är helt säkert. Och det finns fortfarande kvar folk inne i underrättelsetjänstkollektivet som så att säga verkar för rätt sak. Och Det går inte att rusa ut och börja häkta folk eller frihetsberöva folk hit och dit. För det blir en jävla massa spin-off effekter av det. Alla människor som vet att de har gjort något fel. De här, ja, om vi säger så här, om det finns en, en driljon mördare då eller vad de kan vara. Jag vet inte, de är ju rätt många i alla fall på CIA, så de är jävligt många. Så där. Ja, och, och det är inga som vet, de finns ju inte exakt på lönelistan om man säger som så så med hemadressen. Det är ju inte så, utan det fungerar på något annat sätt. Det fungerar via skatteparadis och sådana grejer. Och det sitter i sin tur ihop med brittiska kronan, kungahuset och så vidare. Och nu har amerikanska skattemyndigheten insyn i det där. Ja. Men det går, det går inte att tro att man kan börja häkta en massa folk och frihetsberöva folk hit och dit utan att de där människorna reagerar. Och en sak är fullständigt säker att de har sitt vanliga jobb. Det är inga trevliga jobb de här människorna håller på med. Och ska du då släppa löst dem där i det här nu, ja då är det ett kaos som man kan få på halsen som man inte vill ha på halsen. Alltså. Det är helt säkert, det är helt onödigt. Utan det här måste spelas på det sättet så att man har opinionen med sig hela tiden och har uppbackning av rättssystemet. Jag menar, det är ju jättemånga som tycker att man måste hämnas liksom. Vi vill se straff. Och det där är inget lämpligt alls. Det måste bli en rättslig prövning av vad som har laga grund och vad som inte har det i det här. För det är det enda vi har att luta oss Vi har otur här i Sverige på det sättet. Vi har ingen maktdelningsprincip här som andra länder. Som av någon jävla händelse så har vi någonting som heter folksuveränitetsprincip. Ja. Och hur ser det ut om vi tittar då? Varför, varför tror ni, om vi har det här, varför tror ni då att Robert O'Brien säger när han är här och tittar på den här som har ett bråk. Och säger så här. Nej, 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 rättegången är väl inte så jävla intressant. Det här handlar om det svenska rättssystemet. Det här är alltså den nuvarande nationella säkerhetsrådgivaren i USA alltså, som säger att när han tittar på hiphop så handlar det inte om hiphop, det handlar om det svenska rättssystemet. Jaha, så fint. då Passande. Det är samma gubbe som säger att Eriksson är ett nationellt säkerhetsintresse. Men han har inte klart för sig de här grejerna med de här konstellationerna bakom hur den här strukturen sitter ihop historiskt. Det har han inte bemödats sig att ta reda på. Och framförallt så klarar de lojala delarna av underrättelsetjänsterna inte av, och de klarar inte ens av att gå ner i arkiven och titta efter. Det är för långt, det är för många trappor. Eller så. Ja Och vad händer idag då, eller igår? Gina Haskell, tortyrtanten, får inte vara med på säkerhets mötet med Donald Trump. Eller med Donald Trump ja. CIA är utanför. Mm. Så vi befinner oss i en situation där man kan säga att det, ja, CIA är ingen liten operation eller operatör. Och om man tittar på historien i Mellanöstern, till exempel med den här irakiska Eller ambassaden i Bagdad som är då världens största ambassadbyggnad. Där säga, logistiken för de här ISIS-fasonerna och så säga, arabiska våren, den här skiten. Det har ju så att säga, arrangerats härifrån. Och så att säga, transportvolymerna, de är ändå registrerade alltså, som saker som transporteras. Men tyvärr så får man ju inte gå igenom diplomatpost på det sättet, även om det är stora containrar. Och det är därför utrikesdepartementet är så att säga lite känsligt i de här sammanhangen. Och det är därför man har satt en sån som Mike Pompeo där. För detta ej chef mm. Först kommer Mike Pompeo in, etablerar en stabil grund för att kom, kunna stoppa in Haskell. Och om Haskell spelar med eller inte spelar med, det låter, kan vi ju låta vara osagt. En sak är helt säker. Hon har i alla fall ja, de här black sites, de svarta lägren som man har runt om överallt i Europa, då är hon medveten om. Det är helt säkert. så. Och Om hon har så att säga köpt sig fri från eventuellt straffansvar eller om hon kanske rent utav inte har något straffansvar i det där. Det kan vi väl låta vara osagt. Men Signalen är i vart fall, man utlämnar ju inte gärna CIA-chefen och sen tror att ingen ska reagera när det handlar om säkerhetsgenomgångar. Men någon måste ju tycka det verkar konstigt. Borde inte hon vara med där, liksom, den utrikespolitiska säkerhetstjänsten? Det kan man ju tycka. Eller? Ja, hur som helst. Det här kommer att rulla lite lutar det så jag rullar Volvo i det på latin. På tal om ingenting kan man ju tänka sig i de här sammanhangen också. Kullager mm. alltså. Ja, det var väl lite käckt så där och då ska man veta att Sven Winqvist som startade SKF då eller startade Volvo också. Han hade monopol på kullagerförsäljning och Tillverkning i hela den nazi zonen. Jaha, men det var ingen som kände någon som visste någonting om något. Det bara råkade bli så här alltså. Ja, och de behöver alltså Sovjetunionen och det kalla kriget och vi hamnar i Korea såklart. Sidney Powell tycker alltså att det är time to release the cracken då. Och sen tar det här vägen efter andra världskriget så uppstår Koreakriget. Man delar upp Korea. Vem som säljer reaktorutrustning och så vidare som gör att Iran och Nordkorea kan bli kärnvapenmakter. Det är ABB. Såklart. Mm. Och uppfinnandet av atombomben. Lise Meitner. Kärnklyvningen. Systersonen, om det är till henne då, här, uppfinner tändningsmekanismen. De träffas i Mölndal på jularna. Ska vi slå vad om att de kände varbois också? Mm. <laughs> Hon fick ju aldrig Nobelpriset för det här med kärnklyvningen. Nej, men då så. Det hade väl varit lite uppenbart kanske. Jag vet ju inte. Sådär. Ja, de här opinionsbildningsprisen från Nobel. Deras saga är all. Helt enkelt. Det håller inte längre. Alla fattar att det där är teater. Helt säkert. 1931 i kemi. Otto Warburg. Ja, Warburg. Ja. Samma. Ja. Cancer lever på socker. Sen blev det inte mer med det. Nej, de ägde ju alla läkemedelsföretagen. Ja. Men det var ju ingen planering bakom det här eller? Nej, inte någonting alls faktiskt. Det har bara blivit så. Och eh, vi kan väl säga så här som vi sa från början. Amerikansk militär har gjort en liten rädd och eh, plock, det här är Gomert då då, och han kan ju tyckas vara lite aggressiv, men han håller sig faktiskt rätt saklig om man lyssnar på honom. Sen blir han ju förbannad för att det är som det är. Och ja, Precis som man var förvånad. Han måste ju veta. Ja, men man, man får förlåta dem som så att säga, i alla fall tar bladet från munnen nu. Sen att de inte har kunnat göra det tidigare, då har väl de bedömt att nu, ja då är jag färdig och sen blir det ingenting. Jag kommer aldrig i mål med det ändå. Det kan man väl ha en viss sympati för att sådana yttringar kommer vi se prov på, och speciellt i det här landet. Men vi har ju liksom ingenting, när det gäller rättssystemet, liksom, vi har ju ingenting att hoppas på. Vi har ingen maktdelningsprincip så att, ja, här sitter ju till exempel tillsynsenhet Eller tillsynsorganet för domstolsväsendet, det sitter själv i högsta domstolen. Ja, men alltså det, det, det är typiskt svenskt. Liksom. Och om vi tänker oss då att det är bankernas pengar som styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Och, och regeringsformen 1.1 innehåller följande lilla trevliga ord, ordalydelse. All offentlig makt utgår ifrån folket. Jo, men den offentliga makten är ju beroende av ekonomi. Och ekonomi är beroende av bankerna. Så blir det ju inte så mycket offentlig makt kvar då, då kan man säga. Det blir nog räknat ingenting. Faktiskt. Och det här är ju så här nära näsan. Det är inte längre bort. Det är inte svårt att förstå på det viset. Och vi kommer ju någonstans att tvingas, som jag sagt några gånger tror jag, att en viss självbildsrevision kommer ju faktiskt att krävas av den svenska befolkningen i det här sammanhanget. Vi har ingen chans att få någon förbättring om inte fler förstår det här till en större del och i en större utsträckning. Och det är ju lite grann det här att. Ja, jag har blivit så mycket bättre på att förklara. Nej, jag har inte blivit bättre på att förklara. Jag låter exakt lika jävla dan, alltså. Lika tråkigt tjatande malande bla bla, bla, bla. Och så där. Och jag orkar inte ens dra på mungiporna åt mina egna skämt. Det ska man inte göra heller. Det är bra med det. Ja. Så Men bortsett från den delen så att säga. Så det här handlar ju någonstans om att det är ju ni. Som har blivit bättre. Det är ju det det är. Det är ju så. Ni kan ju se på det själva om ni kommer ihåg. För, eller hur mycket ni förstod av det här för två år sedan. Det är där utvecklingen sitter. Och sen är det så här att det är liksom inte jag som ska stå och förklara för hela befolkningen själv. Alltså jag gör det jag gör där det, det rör sig så att säga. Där gör jag. Ja, och sen är det upp till så att säga er och föra vidare så att säga, få bredd på det. Och det är ju som jag säger, det fattar ni ju, det ser ni ju själva liksom på utvecklingen på spridningshastigheten i det här. Den är ju enorm. Det är ju faktiskt fantastiskt att se det här nu. Och nu har vi ju dessutom, som vi faktiskt har sagt i, redan från början, att det här kommer ju falla in i det här landet utifrån. Det är ju inte så att de har ju såklart veta om de här strukturerna hela tiden. Men man kan inte ge sig på dem utan att ha på fötterna och se till att man kommer i mål med det här försöket. Det här är ju inga byfånar. De kontrollerar alltså kraftförsörjningen, telekominfrastrukturen, naturresurserna och så vidare i ja, 180 länder. Eller? Det går inte att ge sig på dem hur som helst. Och Du vet ju inte ens var korruptionen sitter, för den har ju den att inte tala om vad den är. Det är ju bara så. Det är ju så jätteovanligt när folk ringer upp så här. Men jag är korrumperad. <hör> Rikspolischefen bara. Ja, det är uppfattat. Vi skickar en patrull. Däremot har alla hört det här från svenska tjänstemän i Stockholms byråkratin. Jag emotser den eh, oberoende utredningen. Och är det någon som någon gång har sett någon bli fälld i de utredningarna? Det värsta som händer är att det är att en riksdagsman blir inkallad till KU och där, där händer det. En prick. En prick. Ja, i, i, I allra värsta fall så avgår hon med ett jättestort arvode dessutom ja, och får några hedersamma placeringar i några styrelser som tack för lång och trogen tjänst. Det är mera vanligt, eller hur? Mm. Ja. Hur kommer det sig att det svenska, handlar det om det svenska rättssystemet om ekobrottsmyndigheten har lyckats med konststycket att missa den svensk, eller den största penningtvättshärvan på jordens historia? Den svenska. Det är den amerikanska som kommer på den. Det är inte ens den svenska som kommer på den. Men vem är det som har tillsynsansvaret här egentligen? Men, alltså, är det någon som på allvar tror att Finansinspektionen och Ekobrottsmyndigheten, jag menar, då behöver man inte hålla på med så här många bilder som vi visar upp. Det är ju samma gubbar för fan som håller på. De går ju bara vänstervarv runt det jävla bordet. Ja. Och sen dessutom är det så här. Sen har, här, alltså det är helt otroligt. Den har vi så här i det här landet också, att när det gått riktigt tjurigt för någon som har till uppdrag att försörja samhällsstruktur. Ja, för att det här, måste liksom, det här systemet måste raseras lite grann, för det här är för dyrt och så vidare. För det går, inte, det går inte att ha så här mycket offentliga kostnader till exempel, för då kan inte realekonomin hantera det här. Så, ja, och Då har man i det här, då, har man såna här stjärnämbetsmän, då, alltså kontantnallet till exempel. Då. Och, och sen har vi då, ja det är en hel rad sådana här lirare då. Och när de har få, gått åt sidan en stund så här, då hamnar de på något som kallas elefantkyrkogården. Jag menar att det finns något sånt ens. Men alla vet att det finns. Och, och det är för sådana som hamnar lite på snäden där. Men sen tar det ju bara lite liten stund. Så får de ett nytt verk. Som ny generaldirektör. Ja men vad fint då. Ja och sen är cirkusen igång igen. Och en sån som Daniel Eliasson han är naturligtvis till för att skapa underlag för vidare opinionsbildning genom att rasera eller förändra strukturer. Så att det skapas ett underlag för den vidare politiska insats man vill börja torgföra. Där lägger de grunden i det här. Och Det här är ju inte liksom kärnforskning egentligen. Det handlar om att stanna upp, tänka till lite grann. Och eh, det är väl någonstans i allt det här så ska väl vi också säga så här att vi har några mössor med oss så har vi lite mat sen efteråt. Det finns för 20 kubert kvar tror jag, eller 20 portioner kvar i alla alltså. fall. Och eh, ja, som sagt. Köp några mössor och så vidare. Det är kallt nu om huvudet. Det kommer att blåsa som fan här, det är helt säkert. Och eh, vi. Eh, Kommer köra imorgon igen och vi kommer spela in det också och vi kommer lägga upp de här på Youtube också. Och ja, som sagt, vi är ju i startgroparna för att köra lite mer storskaligt på det här viset nu och det kommer att behövas faktiskt. Och i kombination med det så är det återigen så här att det är jättebra att ni gör det ni gör. Ja, den här drapan som kommer nu, den har ni hört tre gånger. Okej, okay, jag besparar den. Jag såg alla bara, nej fy fan inte det där uppe. Okej, okay, jag passar. Okay. Så, ja, men med det då så har väl jag pratat så det räcker. Och, ja, det är ju ett jävla babblande för mig hela tiden, det är bara så. Det här fram till idag, från kan vi säga det kalla kriget och framåt så är ju historien var den har varit. Det är som alltså alla, alla politiska kriser hit och dit. Uppkomsten av de här diktaturerna. Ja, du har signatur eller vattenstämpel familjen Palme på det och familjen Palme och Wallenberg sitter alltså ihop. Det är alltså av Sven Palme som Wallenberg köper Thulebolaget här. Det här Thulebolaget i sin tur håller på med den här underrättelsetjänstverksamheten, håll Där har ni Epstein kopplad direkt in finansierad bakifrån Hamburg, kontrollerad av Wallenberg i det här. Ja, Epstein sitter ihop med Maxwell. Maxwell Robert Maxwell, pappan, kop ja, kopplad till Thulehuset också och Hambro och Söderbank. Det är samma lilla gäng hela tiden. Det är de som mutar Hitler eller Himmler och så vidare. Det är liksom samma, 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 samma. samma. De är, ja hur många de nu de här gubbarna, Men är det de 20? Ja, nå liknande. Det är liksom inte svårare än så. Sen sitter det här bara framåt ihop framåt. Och, och Nordkorea och Sydkorea grejen samma kulissskit naturligtvis. Och gräver man lite i det här om de underrättelsetjänsterna så ser man att ja, det är, Och varför vet man? Varför är det så känsligt då om man tänker sig med eh, grej, Det finns en jävla. Det finns en annan liten detalj i det här. Det kan vi ta på en gång. Faktiskt den här är lite kul. Man, så här. Det här. Här finns det en lattjo grej faktiskt. 1986, då hände någonting. Då kallade om, ja, CIA-chefen till sig någon ja, biträdande. Så, och då hade det kommit fram då i olika uppgifter om att det här med den här jävla kryptograferna alltså. Det var jävligt konstigt. Och hur i helvete kunde Vietkong veta det? Att det fanns sådana? Ja, jag kan ju säga så här. De kanske hade en. Hur kom det sig att de alltid lyckas slå på de amerikanska förbanden så precis? Mm. Mm. Och det var avlyssnat. Det har de ju erkänt. Det står ju nästan här då. då. Ja, det är ju liksom. Ja riggad krypteringsutrustning till andra länders regeringar. Mm. Men de var naturligtvis hyggliga och lyssnade inte på några egna allierade. Så det var de, fast det har de erkänt att de gjorde i och för sig. Ja. Mm. Och de egna, de lånade aldrig ut några till fienden så, där, så det skulle lite jämnt och kriget skulle bli lite längre. Hepp. Det gjorde de inte, nej. Man kan ju säga så här. En annan dålig uppgift, eller dålig nyhet, som skulle kunna komma drällande här. Det är att Eriksson har byggt sådana där ja, och levererat dem till Viet och det dött amerikaner. Det skulle bergis inte bli någon succé. Det kommer aldrig förlåta dig. <laughs> Men typ, så är det ju. Det kommer aldrig att förlåta er. Och det är väl möjligt att det är så att eh, det här lilla övertrampet skulle man kunna säga över 1900-talet. Det är väl inte något annat så litet oberoende land som är exportberoende också? Just av de grejer vi... Ja, vi exporterar telekominfrastruktur och kontrollerar dem. Ja. Vi eh, exporterar gruvutrustning för att kontrollera deras eh, naturresursutvinning. Mm. Vi exporterar kraftförsörjningsutrustning och styr och reglerutrustning för att kontrollera deras kraftförsörjning. Men det är inte nödvändigtvis så att den här exporten är någonting som har gynnat främst omvärlden. Och det är kanske omvärlden har kommit på. Och det kan man väl säga så här att det är nog på ett och annat håll som det är lite sura miner kring det just. Och nu är inte jag, säger inte jag att alla i omvärlden förstår de här kopplingarna, men jag kan ju säga så här att det är helt garanterat att underrättelsetjänsterna, som dessutom har jättestora informationsunderlag. Och samma sak det här med Estonia som jag håller på och tjatar om att det ska komma ljus från verkligheten ur de här hålen. Ja, från början var det ju noll hål. Det var ju helt säkert. Ja. Och, och sen har vi hederlige Hirschfeldt då. Hoh. Ja, han har ju varit tillsatt att granska historieutredningen utredningen. han har ju sagt att det är en grannlaga utredning Gjort enligt den svenska konstens alla regler. Ja, det kan ju stämma. Ja, det, kan, det kan ju stämma, det behöver inte vara fel alls. Ja, och just det kan man inte beslå honom med, med dåligheter för. Men man kan väl säga så här att Stig Järrel, då, ja, vad heter han, han hette Järrel i alla fall, moderaten. Och, och det några andra, va? Henrik är det. Precis, och några andra politiker tyckte det var ju lite märkligt det här med, med just det här Hirschfeldtska. Alltså att den här smugglade militärutrustningen. Varför var var för frågan i, i, inte var, den var som, var som här, i utredningsdirektivet, den oberoende utredningen alltså. Så lämnade man då, så, att, fanns, så ställde man frågan, så att, fanns det någon militära entiteter som transporterade militär utrustning, skrev man ju. Ja. Och det kunde han med gott samvete säga. Det var ju inte det. Det fanns inte det alltså. Det var ju det att det var civila entiteter som gjorde det. Och det har ju Tullverket redan erkänt. Så där. Och nu ska man enligt uppgift, initierade uppgifter kanske inte ta Tullverkets underrättelsetjänst på allt för stort allvar. Det är lätt att göra det, säger de som vet. Ja, och, och därför ska man kanske ja, någonstans tänka sig att det här gäller ju en större del av. För om det är så här att den här typen av verksamhet håller på hela tiden, det smugglas både hit och dit. Och ingen är ju obekant med Boforsaffärer och sånt här. Och familjen Palme och familjen Gandhi och så vidare. Ja, och sen har vi då, vem skapade den politiska falangen i Indien? Ja, men det hette ju också Palme. Jaha. Så konstigt. Ja. Och Palme, han som blev mördad där, bodde inte han förresten i Myrdals familj äh, Alva och Gunnar Myrdals lägenhet på Västerlånggatan? Jo, men det gjorde han ju också. Ja, och de kände inte heller varann. <skrattar> ja, jo, ja, visst. Alltså, och som jag sa, alltid först då, va? i de här sammanhangen. Det säger någonting någonstans om vad som har gått. Och det finns massor med saker som kan komma upp till ytan med Estonia. Helt säkert. Och det är ju ett sånt landstrauma som kommer göra självbildsrevisionen betydligt mer effektiv. För det här är lögnernas högborg rakt av och det har alltid varit det och aldrig varit något annat. Så är det bara. Och kryptograf är en sån grej. Och då kan man väl säga så här att när det gäller den delen så vore det väl ytterligt förargligt om det visar sig att det är Varsava-paktens signalutrustning. Som fanns i de här bilarna. Och att den här signalutrustningen är korrumperad, vilket i så fall innebär att då har de kunnat lyssna på det här under hela tiden. Ja, och Dessutom vet man så här att Sovjetunionen har haft två kryptografer minst och fick de två så kunde de säkert tillverka ett par själva också. Mm. Men Saren han var lycklig för sina telefoner. Mm. Och om det visar sig då att den här sovjetiska signalutrustningen är korrumperad, ja, då blir ju faktiskt helt plötsligt det blir väldigt svårt att förklara det kalla kriget. Varför det har gått som det har gått. Det kommer bli helt omöjligt. För 1947 i samband med Koreakrigets upprinnelse där. Då lösade Sovjetunionen om hela chiffreringen på sin telekominfrastruktur. Av någon anledning. Och det här är mycket, mycket större. Helt säkert. Det har aldrig funnits något kallt krig på riktigt. Någonsin ens. Inte ens nära. Det har varit riggat skit hela vägen. Och allt det här som vi har gjort. Officershögskolor och det här skiten man håller på med. Ekonomi på universitetet är naturligtvis inte bättre. Det är ju liksom ännu värre. Och därför pratar vi inte om ekonomi idag. för det är så jävla tråkigt. Ja. Och alla vet vad det här slutar i ändå med skuldmättnaden, så det behöver vi inte ens lägga tid på längre. Och där, därmed kan vi säga så här, det är också ett bevis för att vi går ju faktiskt framåt. Jag behöver inte stå och rita grafer och förklara. Liksom, det är, de flesta fattar det här hur bildas, spränger Det finns ingen här inne som inte vet det. Alla vet det. Och så mycket längre har vi kommit. Det är långt ifrån där typ i Kungälv 2013. Liksom, då kan man säga att det var trögförklarat. Alltså. Det gick inget vidare alltså. Tog emot duktiga tag liksom. Ja, och det var då någonstans, då Då hade jag gett upp det där med Ivar Kryger, Det hade jag ju fattat. Det händer ingenting liksom. De bara, fan vad du tjatar om det där liksom. Vad är det för något liksom? Jag hör inte vad jag säger liksom. Ja, shit alltså. Det var, det var jävligt tungt. Jag ska erkänna det. Så jävligt segt alltså. Och på den tiden var jag kan säga, säga inte Ja, Jag var mera på liksom sådär. Och, ja, någon, av, någon av er här inne har ju faktiskt fått en, det. Jag började med två timmars utskällning liksom sådär på den tiden. <laughs> Ja Javisst vet du. Krattade man ner sig för det så få fäste det jag skulle säga. Liksom. Och så det, ja, ja, jag är jävligt pedagogisk där, men jag tyckte det här är ju givet för fan att fatta. Ingen kan missförstå det här. Liksom. Det är helt uppenbart. vad det är. Och sen blev jag lite mer luttrad ett tag senare då, så där. Och, och tänkte det här går lätt. Liksom. Så där, och Mist, Börjar misstänka varför vi ringer upp och säger så här. Nej, för fan, vi får nog fan ta det här i delar. Alltså, det här, ja, sådär, vi tar det här i delar istället. <laughs> ja, och, och, och så vidare. Sådär. Men nu har vi ju fått liksom, alltså, att säga, moment i rörelseriktningen så där. Och, och det går inte att stoppa det nu. För det här matas med information utifrån hela tiden. Som styrker det här och alla kan se. Jag menar, det är ju ingen här som... Vem fan tror på svensk TV liksom. Ja. ja, men vem tror på svensk TV om oh, Sidney Powell sitter och säger sådär? Release the Kraken liksom. Ja, men vänta, vem fan till Iliad Nodysen från grekiska? Ja oh, fan är det till Wallenberg liksom. Jaha, ja, och det är något jävla sjömonster i, på Island, Norge och ja, Sverige. Och, och då kan man bara säga, men de enda jävla länder på jorden som har den här folksuveränitetsprincipen. Det är de här länderna här liksom. Jaha. Ja, och där har ju uppenbart, när det gäller Finland och Norge och så vidare, så har ju i alla fall inte kontrollen varit sådär överväldigande för det egna landet. Har vi ju sett här nu. Det är ju någon annan som har bestämt. Men det var ju liksom till och med ingifta i familjen. Och det är nationalhjälten i Finland till exempel. Och det är ju bara en. Jag menar vem fan var det som sålde utrustningen från Noratom nor till Israel så att det kunde bli en kärnvapenmakt. Det var norman. norrman. Haugen. Ja. Visst. Ja. Och han och Tryggveli Trygg Lie. det var han som var FN-chef som bildade Israel. Men han bestämde då över det där gänget. Nej, <går> det gjorde han inte. Nej det är helt säkert. Inte en chans att han gjorde. Det var i säck innan det kom i påse. Så var det Sabina. <laughs> jag fick en sån tröja av en gång. Ja, med det då. Så ja. Får vi ställa en fråga? Ja, jag skulle vilja, även om man kan gissa massa saker, men jag skulle i alla fall vilja att du säger någonting om den här som jag uppfattar det som en invasion från Afrika och Mellanöstern. Det till Europa. Vill du prata lite om det? För vi får ofta den frågan från andra. Vad kan vara bakom det då? Och så? Jo, men alltså det är migrationsrörelser, Vi kan ju ta till exempel i Afrika nu då. då. Ja. Finns det naturresurser, då kollar man direkt så här. Då skriver man landets namn och så skriver man som man börjar där. Liksom. Ja, då ser man att kommunikationen verkar klar. Liksom. Ja, finns det naturresurser? Då ser man att de har börjat med ett jättestort gasprojekt. Jaha, gasprojekt. Ja. Ja, det ett amerikanskt bolag. ja Det är ett amerikanskt bolag. Och så kollar man det här bolaget, vilka intressen finns i det här bolaget? Då hittar man Lundin Oil och de här grejerna. Ja, till exempel. Så Det är bara att gå baklänges hela tiden. Där dras nyttan, den ekonomiska nyttan rakt av. Här dras den ekonomiska nyttan av migra och, alltså, ja, migrationsrörelsen. Samtidigt som vi kan höja den offentliga konsumtionen, öka den offentliga skuldsättningen och därmed upprätthålla den aggregerade efterfrågan. Ändå ökar det genom skuld. Då. Och ja, det är ju som det är. Det är ju liksom att hålla liv i det här systemet. Det är ju inget annat. Det finns inga sådana här alltså humanistiska ambitioner bakom att vi ska hålla på så här. Det är strikt ekonomi rakt av och ingenting annat. De bryr sig inte om liv på det sättet. Det har de aldrig gjort. Världskrig är inte någonting som det har, har använts som metod för dem att tjäna pengar. Då ska man inte vara så jävla dum som man tror att det finns några politikerlirare på en superlåg nivå som har något att säga till om i det här. Det finns inte Ja men. ja, men så ja. ja men precis. Om bara Åkesson får chansen så kommer han storma in på Investors kontor, slå sönder bordskivan med sin handväska. Ja. Det är väl ungefär så. Ja. Ja, vi lämnar det här. Med det då, så får vi väl tacka för dagens föreställning. Okay, tack.